My real life, I was just a compilation. Vad stod ordet för egentligen? Anomaly. Någonting som är Oberäkligt. knasigt, annorlunda, Knasigt. oberäkligt. Precis. Ja, det här var till en exempel. oberäklig start det där. Jag och Bernt vill visa sina misslyckade modellbyggen där. Du. Ja, alltså att man är tvungen att ha sönder grejerna för att det ska bli en pyramid. Jag tycker det är... Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know. Om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, alltså att man är tvungen att ha sönder grejerna för att det ska bli en pyramid. Jag tycker det är... Du behöver inte ha sönder, det bara viker, Bernt. Ja, men då har man haft sönder den. Nej. Ja, om man är klantig som du så då har man sönder den. Men viker man den fint så kommer man inte sönder den. Det är ju också fint. Bra, Bernt. Ja, det här är nu kom läraren fram direkt här. Det här är också fint. Fan. Ja. Nu har vi samlats bra lärare och bra pappa, här. det hör jag det på en gång här. Ja, jag är hårdare pappa. Ja. Nu har vi samlats igen och vi ska prata om en fin platta, Anomaly. Var det rätt? Ja, vad heter den nu då? Anomaly. En gång till. Anomaly. Ja, fan, till slut blir det fel om du håller på sådär. Ja, fan, det är det där nu. Jag har redan fått skäll utav Gabriel här nu. Så tack Gabriel för att du sa att jag skulle vara noga. Så att det är en skiva som kom ut 2009, 15 september. Yes. Kommer ni ihåg den? Ja, det kommer jag verkligen ihåg. Det var en sån där chock. Alltså, man hade ju nästan gett upp hoppet när det gällde Ace. Han var ute och körde såna här klubbturnéer. Ja, lite här och där. Men man tänkte frågan om det blir något mer. Och jag tänkte nästan, nu har jag ju tragiskt nog dött. Men jag tänkte redan då att snart kommer man att få läsa att känd Kiss-gitarrist död på överdos på liten klubb i Texas eller något sånt där. Ungefär som det blev för sångaren Stone Temple Pilots. Han dog på ett sunkigt ställe lite senare, en av mina favoritsångare. Men han gick ju bara ut, fick aldrig en vändning. Men då kom den här skivan och jag kommer ihåg den där videon som dök upp. Det var det som fick mig att förstå att det var någonting på gång. De släppte en video där det var en farbror. Det är bra. Ja. Det kom en farbror som var, eller farbror, han är väl yngre än vad man är själv nu, men han var i alla fall 40 plus. Och så beklagade han sig att han väntat länge på Ace Frehleys nya skiva. 20 år hade han väntat på en ny skiva. Och sen kommer Ace Frehley in där på en motorcykel, kommer jag ihåg. Och så var det dags. Det stämmer, nu kommer det också. En ny skiva. Det var en liten pojke med där också som hade väntat på någonting i en kortare tid. Men den här gubben, han var ju som fan, jag väntat 20 år. Det var liksom wow. Och den florerade. Då fanns ju internet och allting och YouTube, så att man såg ju den där videon och tänkte nu är det någonting på gång här. Så det var så det kommer jag ihåg fortfarande. Ja, det finns ju ett datum som är lite spännande kring det här. Och det var ju att du oroade dig jättemycket, Daniel, över hans välmående. Men det som vi inte visste då i Sverige, men som vi vet nu, det är att han vart helnykterist exakt 3 år innan. Ja. Och det tycker jag är en otroligt häftig grej, att vara nykter alkoholist. Så att, way to go Ace. Fast vi har ju varit oroliga om det har stämt eller inte flera gånger. Ja, orolig kan man vara. Ja, det kan man vara. Men på den här plattan, och det kommer vi ju ta sen när vi kommer dit, så finns det en låt som handlar om när han bara tyckte att nej, men jag skiter i att dricka. Nu ska det bli ordning på. Jag har lite så här promotion-material här. Ska vi titta om jag trycker på rätt här nu? För tryck på rätt, Marco. Jag kan inte previewa här konstigt nog. Så att den har bestämt sig för någonting dumt här nu. Så att vi får se. Om vi ser. Oj. Jag ser. Vad ser du, Marco? Vi ska se vad det här är för någonting. Nej, det här är när han spelar solosar. Det här är lite soloinspelningar på studion och sånt här. Det här. Har ni sett den här på YouTube? Ja, det kommer jag inte ihåg.
Ja, men det var ju populärt på den här tiden att släppa sådana här inför. Kiss gjorde ju till och med det. Ja. Men de släppte ju Sonic Boom 2009. Ja, där har han. Då släppte de några oj, oj, oj. Han gör höjen och allt. Yeah. Hör ni vad det är för låt då? Pain in the neck. Tredje låten på skivan tror jag. Ja, det stämmer. Pain in the neck. Pain in the neck, var inte det den som inte knappt höll på att komma med? Ni ser, han håller på för fullt där. Kolla vad han rör sig när han spelar. Det är jättecoolt. Fan, jag har aldrig sett den här. Det här är ju hantverk. Det är från hans officiella sida. Ja. Det är från hans officiella sida. Men vi ska titta om jag hittar den som jag... Ja, det behöver inte gå en gång till. Max Cake. Det var dåligt. Jag tänker på se barnboken. här. Ja, den är bra. Här kommer den. Hey Billy. Ja, den här är fin. Det är ju den här du har sett. Den här var när jag I've been såg. waiting all year for the Han har väntat ett år, release, ungjäveln. and it's still not here. Ja. Oh, yeah? I've been waiting for over 20 years. 20 years for Ace's new record Yeah. to be released. And I'm still waiting. It's okay, Uncle Lumpy. Ace won't let us down. Nu, titta Nu. vem som kommer här nu. Så låten bakgrund. Ron Halford. Nej, det var Ace. Ja. It's okay, Uncle Lumpy. Han är som Terminator här. Ja. Jaha. Där fick du skivan. Ja, sådär. Yeah, det är så bra. Men han fick en LP, ser ni det? Jag ser det. Gubben fick en LP. Space. Titta. Worldwide. 0915. Ja. Amerikanerna som skriver baklänges. Ja, precis. Jag undrar hur det går med hans... Och det var ju från MySpace-sida. hans riktiga grejer det här som kom då. Mm. Och det var ju mycket skriverier och han åkte ju på turné sen efteråt också. Och jag har bilder på det så jag ska lägga upp lite bilder när han spelade någonstans i Stockholm. Jag kommer inte ihåg var, men jag har bilder från det i alla fall. Jag hade fotopass där och tog bilder från det. Men ska vi gå till det här albumet då som släpptes? Vad var det för datum? 15 september 2009. Och det var 20 år efter Trouble Walking som vi tyckte om. Ja, Ja, vi gjorde ju det. men han tappade totalt stinget efter den. Eller var det bara så att det vart så på grund av vissa Hade inte det att göra omständigheter? med skivbolag och massa sånt där bös? Ja. För att vi kommer ihåg hur det var från allra första början inför Megaforce. Det var ju ett skivbolag som konkade, som han hade fått avtal med Japp. och så vidare. Mm. Så att han har inte haft det lätt alla gånger, lilla pöjken. Men det hände ju någonting däremellan sen också, får du inte glömma. Reunion-grejen tänker du? Japp. Ja. Den räddade honom, för Den lilla grejen. Trouble Walking vart inte så jäkla bra försäljningsmässigt, för det var lite andra grejer och sen var väl Kiss och så kom grunge och allt möjligt där. Grunge. Men vänta, kom vi inte på det att Ace Frehley drabbades aldrig av grungen? Kiss klarade sig rätt så bra. För att alla de här grunge-nissarna var ju Kiss-fans i grunden. Så, Ja, att det var de. så att de accepterade det där på ett helt annat sätt än så. Men titeln då, är den bra? Ja, det är svårt när man har det som andra språk. Jag fattar ju aldrig vad det var, utan man fick ju slå upp det i en ordbok för att förstå vad det var, så att jag vet inte. Men han menar väl någonstans att han är annorlunda och lite spacey och out there. Så att det är som en beskrivning av honom själv. Ja, det kan jag säga. Det är väl oberäkligt, man vet inte vad som händer och sånt här. Det händer plötsligt. Och så pang, så står den där. Det är några saker jag hänger upp mig på här. För det första, om vi tittar noga på min utgåva så kan vi ju se att här finns det hur många låtar? 12. Ja. Om man köpte den här hos en viss stor varuhuskedja, då fick man en låt till. Och väntade man några år, då fick man
ytterligare bonuslåtar. Jag är besviken över att det var på det här viset. Jag köpte den här när Ja, den men- var... Ja, men den där är väl köpt på releasen och du har ju inte öppnat den heller. Jo, titta Är den här. öppen? Här. Ja, du hade öppnat den. Okej, ja. Ja, det var den med pyramiden som inte du hade fått ihop. Ja. Ja, titta här. Där. Här. Jag Det är tror jag snygga har den färger. där, fast jag har inte öppnat min, tror jag. Jag har aldrig tänkt på att det är en pyramid. Men vänta, här finns det mer grejer. Här ska ni se, Ja. pojkar. Jaha, nu kommer det affischer och grejer här nu. Alltså du kommer gilla det här, Marco. Du Jaha. om någon kommer tycka att det här, för du är lite en små sadist i grund och botten. Titta, här ska ni få se här alla. Det här har säkert Marco gjort själv och lagt i mitt exemplar, så man ska veta om man sätter ihop Ja, pyramiden. titta! Det var en väldigt logisk förklaring som Bernt inte hade Fy upptäckt fan. att man skulle göra det. Ja. Men det slutar inte där. Ja. En affisch. Ja, just det, han eldar gitarren där också. Han är Ja, hård och precis, tillbaka. Men Och- ska vi gå tillbaka till albumet nu, Bernt? Har du Det här är dreglat ju färdigt? albumet. Ja, men har du dreglat färdigt på omslaget? Nej, titta Vad är här. på andra Här finns det. sidan? Här kan ni få läsa massa saker. Oj, jävlar. Ja, det är inte så mycket att läsa. Det är ju inte så Nej. mycket med text och sånt där och det tycker jag är lite Nej. synd. Men det finns ju på strömmande nu för tiden så man behöver inte bry sig så mycket om det. Ja, men alla Däremot så låtar kan jag- har inte text nu för tiden. ändå. Utan om man ska kunna läsa det här som en 40-plussare, Ja, ja, ni har ju sett den här förut, men ja. det är den där som gäller. Nu kom detektiven fram igen. Ja, Ja, för men ska fan. vi gå till listor då? Vad Ja, hamnar den på ja. listorna här nu? Inspector Gadget. Ja, Jag vad vet vart den debuterade den i USA på för plats? Jävligt Hyfsat. högt. 20 kanske? 27 Ja. på topp Inte det- 200. Det är ungefär Men där Carnival of Souls hamnade Mm. 10 år tidigare, tror jag. Ja. Vad Men hamnar är den det på, så... vad hamnar den på den svenska albumlistan då? Jag har inte jag kollat upp. 20 kanske? Prick 20. Prick 20. Prick 20. Alldeles rätt. Hamnar den på. Men- Och det är bra. Det är väldigt bra faktiskt. Ja, jämför det med Kiss-skivorna. Ja. Men Kiss-skiva, Psycho Circus hamnade ju Det var högt upp. nummer 1. Den var etta Ja. i Sverige. Det, Så det, att var, nu- det är nu deras ska du enda vara etta, tror snäll, jag. Bernt, där. Istället Jag för är sånt där. jättesnäll. Vi Ja. kan se här, Independent Albums så var den 2. Ja. Och Vänta, är du i USA eller i Sverige? Det är Så- det USA. det var USA. USA har bara Ja. Independent. Vi har ingen Ja, men Independent. därför tänkte jag, det har vi ingen. Ja. Norge, de var lite sega på Elvis där. Bara 34 plats. De har aldrig förstått sig bra på bra musik. Det var därför de hyllade Hamas. Jo, jag skulle precis säga Ja. men Unmasked då. Det är ju en bra platta. Ja, det kan ju diskutera. Dutch Mega, holländare är ju stora Kiss-fans. Men där var det högsta placering 99. Oj, det här var långt ner. Men vad är det för listor du har? De har ju miljard Ja. med listor i Ja, men det i- är de viktigaste listorna vi har här nu. Ja, Dutch ja. Mega Charts. Där det var Ja, något det har man ju på att prata om. namnet. Ja. Så att det är så är det. Och den Billboard Heritage Rock Chart så kom Fox on the Run kom på plats 30 som singel. Mhm. Är det något fel på dem? Den är ju sketa-bra för sin tid. Ja. Har Den ni är ju hört gjord den? så många, ja, men den är ju gjord i leda innan. Så att, Ja. Ja, utan Jag tror ja. att det är du som är lite för hypad på det där, Bernt. Lite så här Mm. överhypad. Ja, och men så tycker lite att- så här dåligt mottagande överlag då. Ja, för att Alltså- vad kan det bero på att det var så halvdåligt mottag? Var det att, Ja, men vad trodde du det skulle bli då? Att det skulle vara en topp 10-skiva, Ace Frehley. Han har inte Ja. gjort något på 20 år. Sankt så kommer en Eriksgata? skiva. Det är ingen som vet, som knappt kommer ihåg honom. Jag måste säga, jag tycker att den ändå, bara att den kom ut var en stor grej. För att på den här tiden, om man var med så tänkte man, han är helt lost. Men vad jag har förstått så sista gången han söp till ordentligt, det var på den här heter det Rock Honors eller någonting, 2007. När Kiss Nej, blev kan det inte ha hyllade. varit. Jo, Nej, 2006 då? 2006. Ja, Ja, 2006. 2006 var han nykter. Jag ber om ursäkt, det var några månader Ja. fel. Ja. Men där var sista gången han söp till. För Eddie Trunk brukar prata om det där på sina podcasts. Han tog ju dit Ace Frehley. Ace Frehley vill inte vara med på den där galan. För att Kiss skulle spela. Han tyckte det kändes så konstigt. Ska jag vara här och titta på dem? Jag vill inte. Men sen sa Eddie Trunk, nej men vad fan. Vi sätter ihop ett all-star-band och så får du spela med dem.
det är viktigt att du är med på det här, Ace. Ställ upp för min skull, för Eddie Trunk hade lovat att Ace skulle vara med. Och då sa han, ja men jag gör det för dig då. Och så var han med. Och sen spelade han ju då en låt, God of Thunder, med Rob Zombie och Slash och några till. Men sen senare på kvällen, då kom ju Slash över till Eddie Trunk och så sa han så här, you need to keep an eye on your boy over there. Vadå? Och då kommer Ace Frehley med 2 blondiner och så har han en bärs i varje hand. Håller om och så här, och sen vart det ju, sen vickar ju. Men det var tydligen sista gången han riktigt söp till. Ja, det var sista gången han använde Love Gun okontrollerat. Så att det kanske varit något straff där tack vare det då. Men det var ju ändå stora förväntningar på den här skivan. Det var promotion med humor som vi såg. Mycket grejer han la upp inför studiespelningar, lite då de hade sysslat med. Det var mycket videos, finns på hans YouTube-kanal. Nu ska vi se här. Han åstadkom i alla fall någonting med produktionen och han styrde den själv väldigt mycket. Den är ju faktiskt, enligt baksidan, producerad av Ace Frehley med ett undantag. Ja, det är en gubbe till. Ja, och det är Marty Fredriksen som han är norrman. Mm. Och vad hjälpte han till med för låt? Det var en av de sista låtarna de la till. Jag tror, en alldeles förträfflig liten låt. Ja. Det är en mörkare skiva. Kraftigare ljud, köttigare, något mörkare ljud. Om vi jämför med Trouble Walking som absolut inte var det. Fast det här Trouble Walking var ju tyngre än föregångaren. Men den här skivan är ju mycket tyngre än Trouble Walking. Men den här är ju en av de ljusaste skivorna han har gjort. För att du har ju med låtar som hyllar livet på riktigt. Ja. Du har en låt där han berättar om att han släppte spriten. Att han numera är nykter alkoholist. Och sen så har vi ett spår som jag vet inte vad jag ens ska prata om. Men det är ju det att gamla gubbar gör ju en Blackie Loveless när de blir gamla. De träffar Gud helt plötsligt och så glömmer de alla gamla synder och kan inte sjunga Fuck Like a Beast eller någonting. Är det därför som Ace Frehley har gjort en låt som heter Space Bear? Skivan är ju tillägnad 3 ikoner. Kiss-trummisen Eric Carr, Pantera-gitarristen Dimebag Darrell och gitarrpionjären Les Paul. Nej, men en kul historia när en av de här bröderna, Dimebag, eller hans brorsa trummisen dog ju också. Men Ace Frehley blev inbjuden till de här begravningarna och var talare. Så han skulle hålla ett tal där vid kistan och så gick han fram och skulle hålla talet. Så kom han berätta, jag kom nästan av mig för när jag tittade på kistan då såg jag mig själv. De hade ju sån här Kiss-casket när de blev begravda. Det var ju lite häftigt att de valde det, men han tyckte det var så konstigt. Jag skulle stå och tala, då såg jag mig själv på kistan. Det var som konstigt för honom, men han tog sig igenom det talet ändå. Ja. Men ska vi börja med det härliga nu då? Ja! Ska vi börja från början? Nu får vi... Dissekera. Va? Bernt älskar ju dissekera. Gillar ja, för fan. Nej, men vi kan börja med Space Bear. Det har jag inga problem med. Nej, det är inte det vi ska börja med. Från början. Vad är det för dumheter? Du hittar på dumheter hela tiden, Bernt. The Return of Space Bear. Du är mycket för sådana revolutioner. Det märks vilket parti du är med i. Ja, Moderaterna, ja, absolut. Ja, du är hela tiden för dumma revolutioner. Nu börjar vi här då. Och då är det Foxy and Free. Det ska vara tungt det här. Får vi höra lite? Ja, det kommer nu. Nu kör vi. Snart, inom kort. Ja, det fick ni att tänka på någonting här. Men jag har ju poäng. Inte gå in på det.
Men Marco, Ja. jag hör ju direkt vad du tänker på. Jag vet precis vad du Jaha, tänker på. vad tänkte jag på då? Du tänker att det är alldeles för få låtar som har cowbells nu för tiden. Här finns det mycket Nej, det var cowbell. inte det jag tänkte på. Men vi kan säga att jag tänkte på det, så låter det bra i alla fall. Men jag tänkte på någonting helt annat. Ja, du gjorde det, va? Ett möte nyligen. Det var det som kom upp i huvudet. Och du säger att jag pratar snusk. Du säger Jag har inte inte snusket. sagt någonting. Nej, du säger inte snusket. Men man vet vad du tänker. Ja. Och det är det som är så spännande. Men som Det är det som är så spännande. som en outsider här kan jag säga att ni är båda ganska snuskiga. Ja, tack. Tack. Så ni vet. Ja. Men det är inget fel med det. Men vad tycker ni om låten? Jag kan ju säga en sak, Daniel, nu när du ändå drar upp det här. När vi träffade flera av våra tittare och lyssnare den 31 oktober så var det någon som kom och sa det att varför får du inte prata färdigt om snusket för Marco? Ja, så det är min producent, jag gör som han säger. Ja, men säg till från mig att du måste få vara dig själv. Ja, det var fint. Vilket fan. Vem var det som sa det? Va? Var det verkligen någon som sa jag kan ju säga så här, Marco. Ja. Vet du var jag träffade dem någonstans? Nej. På herrtoaletten. Ja, på herrtoaletten till råga på allt. Jag tror du skulle säga på Psycho Asylum eller någonting. Nej. Det var det jag träffade. Alltså, det kan inte bli bättre än i kön till herrtoaletten. Ja, men nu var det inte hybrisen vi skulle ta här. Men det var det här. Vad tycker du om låten? Jag tycker det är en tung öppningslåt. Den är lovande, den är tung. Lite rolig text. På ett sätt. Lite Ace faktiskt i texten. Och lite Gene på ett sätt också. Fast det är lite mer finess på texten. Gene är lite pang på. Log in the fireplace och liknande. Det är lite mer så att man förstår vad det här. Här är lite mer, du tar med andan och sånt här lite på ett fint sätt. Men den sätter ju en ton på albumet tycker jag. Och gör mina förväntningar lite högre. Så den sätter ju det här. Men låten i sig själv för mig, jag vet, den vill inte fastna riktigt. Jag vet inte varför. Jag tror jag vet varför. Det är någonting med den här skivan som gör att den vill inte fastna på mig. Och om jag är avpolerad eller det är någon, för jag kommer ihåg när jag köpte den här 2009. Då tyckte jag att den var bra. Så jag vet inte om jag fortfarande är mätt på den. Det kan man inte vara så här långt efter för. Nej. Men jag tror att jag förstår vad du menar. Det är för att låten efter är så himla mycket bättre. Så att när du har lyssnat på den här som vi lyssnar på nu och så tyckte du från början att den var jättebra. Och så fick du lyssna på låt 2. Då tappar du lite grann av det här som var på låt 1. Det är vad jag tror. Men Daniel har säkert en annan syn på det här. Ja, men jag tycker det är roligt. Det här var ju egentligen en låt som heter You Make It Hard for Me. Nu är vi inne på Det var lite mer Gene. Det var lite mer Gene. Det var Gene. Sen var ju problemet att Ace när han skulle spela in den här låten, då kom inte han ihåg vilka som hade varit med och gjort originalet Hard for Me. Så jag tänkte, men om jag skriver om låten och gör om texten så behöver jag inte bekymra mig om writing credits och sånt där. Så han skrev ju om den på grund av det och så blev det Foxy and Free och då tror jag han var påverkad av Foxy Lady. Alltså han tog en snarlik titel, men jag tycker den funkar. Och sen märker man ju många av det han har blivit influerad av i den här låten. Dels har det här Foxy and Free som jag tror är en direkt passning till Foxy Lady nej, inte Foxy Lady, Fox on the Run som kommer senare på skivan. Men samtidigt är det också, om man kollar i texten så är det lite roligt att han har ju med referenser till Jimi Hendrix till exempel. Han sjunger att Looking at you, Voodoo Child. Det är en klassisk låt med Jimi Hendrix. Det är en klassisk. Och sen handlar det om en brud förstås. Den här låten handlar om en snygg brud. Det är det handlar om. Och vad tycker Ace är snyggt då? Jo, det är bara att gå tillbaka till Shock Me, Black Leather. För det kommer tillbaka här. Och Your Fire and Ice, Black Leather, Satin. Nu när du ändå säger det här så att han använder inte han den här frasen på 10,000 volts. You take my breath away. Ja, den kör han. Den har han väl kört på 10,000 volts också. Ja.
Så det är som samma story som upprepas Ja. gång på. Och det är ett tema på Ace Frehley's skivor, att han får en uppenbarelse som någonting, en snygg tjej. Och sen är det som att, ja men du har redan gjort den här låten tidigare, temat. Men jag tycker inte det gör så mycket. Jag tycker det är ganska skönt att man kan känna igen teman genom hans karriär. Och ett är ju den snygga tjejen. Och det här är ju en sån tydlig... Fast det här är ju en puma. Ja, det här handlar ju om... Jag skulle kalla mer att det handlar om en puma. Det här. Ja, men det kan vara snygg också. Snygg Ja, puma. det är en farlig tjej. Men jag tycker farlig. Det är inte bra för blodtrycket, en sån tjej. Daniel, du slänger in lite intressanta referenser här. Jag vill slänga in ytterligare referenser i det här. Ja. Och det är en film från 1992 Mhm. som heter Wayne's Bra. World. Ja, just det. Ja. Och där så har You're du not med... worthy. Ja. Jo, förlåt, det är herregud, jag är mer. Jo, nej men i den så finns det en hyllning till Jimi Hendrix i Foxy. Och så det tycker jag inte, det finns lite till där man skulle kunna fånga upp. Det var Jimi Hendrix också för den delen. Ja. Sen visar jag här då, för ni som lyssnar på Spotify, jag visar Sebastian Bachs bok som kom för några år sedan, hans biografi. Och han skriver ju precis om den här låten då. För det var ju faktiskt så att Sebastian Bach var i studion när de spelade in Hard for Me. Och han var med och skrev den låten och kom på alla idéer. Och sen längtade han ju till att Ace Frehley skulle släppa sin nya skiva. Han hoppades på att hans låt skulle komma med. Och då kom hans låt med. Men då hette den Fox and Free och det stod ingenting om att Sebastian Bach var med och skrev den. Så han blev jätteledsen. Men sen tänkte han här i boken, ja men jag älskar Ace Frehley så jag får låta den liksom, det får vara. Men han blev väldigt besviken för han var med och skrev den, Sebastian Bach, som också var med på senaste skivan vi hörde med. Skrev han Travel det i Walking. boken? Ja, det står i den här boken. Jag älskar Ace, förlåt. Ja, det var ungefär så. Nej, men jag gillar den här låten. Jag gillar trummorna, jag gillar sticket där gitarren går från höger till vänster i lurarna. Tuff, bra, ett bra öppningsspår. Påminner lite grann om öppningsspåren på Kiss-skivorna på 80-talet. Det är liksom rocka fett. Ja. Så att det här är en av de bättre låtarna på skivan enligt mig. Hur var det med The Cowbells? Är det tillräckligt mycket cowbells? Eller ska det vara mer cowbells? Alltid mer cowbells. Kom in med låten här. Det var mycket kobel. Ja, men jag gillar låten. Jag tycker det är bra öppningsspår. Och det liksom, nu känns det som att Ace är tillbaka. Jag tycker låten ska kunna passa ganska bra på den här Travel Walking-skivan som är min favorit so far. Vi har ju lyssnat på snart 15 soloskivor tror jag. Och Travel Walking ligger i topp för mig. Och den här är en låt som är i paritet med de här Five Card Stud och allt vad de hette på den skivan. Rockig jäkel. Ja, den är rockig. Bra Ace-låt, alltså passa Ace. Den passar. Sen lite negativt, jag tycker solot är ganska tråkigt. Och det ska jag säga, det är någonting som jag tycker är genomgående på den här skivan. Att han har tappat lite feeling för att spela sina klassiska solon. Är det nykterheten som har slagit igenom? Den kommer sen. Jag vet inte, jag tror inte han anstränger sig tillräckligt på solon. Nej, men är det att han är nykter och tappar känslan då? Nej, för jag tror att det är arbetsmoralen. Han har ju alltid sagt att han var lat. Och du vet, när han satt ett solo som Parasite eller Deuce så tror jag han försökte att testa sig fram tills han hittade något som hittade. På senare år, han var ju så glad för den här, vad heter det? Eller kan det vara så att det har varit personer runt omkring som har krävt lite utav honom? Nej, men jag tror att han har hittat den här, vad heter det? Det heter inte Power Tools, vad heter det här musikprogrammet de använder mycket på den här tiden? Det heter, vad det nu heter. Aha, men det här att du spelar in 100 olika grejer, sen kan du bara sitta och klippa ihop tills du är nöjd. Så jag tror att han tyckte det var skönt. Så han sola och så sa han till producenten, klipp ihop något av det där. Ja, det blir ju tråkigt då. Ja, men det tycker jag tydligt. Men det värsta när man gör så är ju att sen ska du kunna det på scen. Då måste du lära dig. Då blir det tufft helt plötsligt. Okej. När jag gick in i mitt mode för den här plattan så tänkte jag ungefär som så här, det här är den bästa Ace-skivan någonsin. Och då funkar ju som så att då skalar jag bort allt annat som fanns innan och allt som finns efter. För det som finns efter har ju inte hänt ännu. Nej.
Så att då är jag liksom inne i Det kan här. du inte jämföra med överhuvudtaget. Nej. Okej, nej. Och det gör ju att jag tycker att det här är en fantastisk platta med fantastiska låtar på alla sätt och vis. Men nu är ni ju så jävla jobbiga så att ni sitter ju och dissekerar den här. Det går inte. Nej, men du får köra på känsla. Ja, ja. Vill du köra hur du känner i skrevet, då kör du den. Det är en spark i skrevet eller vad det blir. Det är upp till dig. Nej, men jag skulle säga så här, den är bra. Men tyvärr så jämför jag den med låtar som kommer som jag tycker är Är bättre. Ja. gudomliga. Men den gör i alla fall att skivan blir intressant när man lyssnar på den. Ja, absolut. Och Ja. det är väl som det som vi ska lyssna på om en stund. Så Ja. Nu kör vi då The Outer Space, låt nummer 2. You said you wanted my love to be a part of your game. But when I came from above, I looked around, but you turned up lame. But now you're scratching and crawling your way up from the grave. You should have stayed in the dirt, girl. It's like I told you. It's like I told you I came from outer space. That's how I know your name. It's like I told you I came from outer space. I wanna take you away. Vad ska ni säga om den? Vem vill börja? Jag kan börja. Ja. Alltså, det är lite spännande. Ace Frehley kör nedstämda gitarrer. Det tror jag enda gången han kör så här nedstämt. Förmodligen för att tilltala lite yngre publik. Men jag tycker det funkar bra. Det kanske är en av de tyngsta Ace Frehley sololåtarna ever det här. Och sen har du det här rymdtemat. Det var ju inte så uttjatat vid det här laget. Det blev ju kanske det senare. Men nu hade det ju gått 20 år så det var lite skönt att liksom reintroducera rymdtemat igen med den här låten. Sen är det ju egentligen en cover det här. Det finns ju en annan inspelning av något obskyrt band som är snarlikt. Men jag tycker Ace version faktiskt är bättre än originalversionen, även om den är bra. Är det de som är Askew och Mendes? Ja, Mendes var med och skrev den. Okay. Ja. Men den finns på en sån här tributskiva från 2013, när World Without Heroes, som finns på YouTube om man vill gå och lyssna. Och den är ju ännu tyngre än vad den här är. Men jag tycker Ace har acifierat den här låten så att det känns som en Ace-låt. Och det här var det här första singeln från skivan, jag tror det. I alla fall, jättebra låt tycker jag. Jag tycker den funkar bra. Det verkar ju handla om att återigen om en brud förstås. en snygg brud. Ja, det handlar om hans sexighet igen. Ja, det verkar handla om att Ace vill hämta den här snygga bruden. Ace är typ en alien i den här låten och vill ta med sig bruden från jorden eftersom det håller på att gå åt fanders för jorden. Bruden vill ha hans kärlek. Ja, och sen vill han dra från jorden med henne för att han pratar om att it's rolling a seven. Det är en omskrivning av att man håller på att dö. This place is gonna get fried eller något sånt där, säger han som sista mening. Alltså jorden håller på att gå under. Låt mig hämta dig och så kan jag belöna dig uppe i rymden på det sätt du verkligen vill. Nej men en bra låt, jättebra låt tycker jag. Jag tycker att de här 2 första spåren har varit kanon. Men han sjunger ju bra. Ja, det tycker jag. Ja, för det tycker jag på den där låten. Att han sjunger bra, man hör tydligt vad han sjunger också. Det tycker jag är viktigt. Det finns ju låtar som kommer sen där han sjunger ännu tydligare. Och till och med så jag blir så här, jag hör vad karln sjunger. Det har aldrig hänt. Om jag får säga mitt så skulle jag nog bara säga att låten är bra, men det vill inte fastna. Det är någonting jag inte vet varför. Jag kan lyssna på den och digga den, men det är ingen låt som jag kommer få någon så här craving för att jag måste lyssna på den. Jag vet, det är någonting med den här skivan som gör att det finns bara en enda låt som jag kan tänka mig att vilja lyssna på faktiskt på den här. Och det är lite sorgligt så att jämfört med er då, som ni hyllar väldigt mycket, så det är lite roligt. Men jag tycker inte det är dåligt, det tycker jag inte. Så det är bra. Det finns en grej som jag gillar ganska så mycket med den här, eftersom jag är lite filmtokig.
Jag kan inte förneka det. Och det fanns ju en Tim Burton-film som jag funderar på när den är ifrån. Som handlar om rymdisar från Mars som kommer hit. Och Ja, den där tokiga. Ja. Är det Mars Ja. Attacks? Eller vilken? Ja, Mars Attacks, precis. just det. Ja. Och i den så använder han alla de här 50-talsljuden som man hade i 50-tals sci-fi-filmerna. Och fan, det där skulle jag inte börja prata om. Den där kan jag hålla på i timmar och prata om. Men den här, Outer Space, den har det här, det ligger lite grann det här 50-tals soundtrack-känslan från de här filmerna under den här tiden. Vilket är självklart en omskrivning för att alla var rädda för atomvapen. Men var är alla de sci-fi-filmerna nu när alla vill spränga? Det är ingen som vet. Nej. Ska vi ta nästa? Ja. Ska vi köra Pain in the neck? Det låter farligt det där. Det är Han behöver gå till en doktor. I think you're cute, you're a pretty girl. That's why we're living in sin. You always ask where I'm going, or find out where I've been. Had lots of fun making love, girl, but now you're making me sad. No kisses or any sympathy. You make up for the past. You're a pain in the neck. Pain in the neck. You're a pain in the neck. Ja, den där är komplicerad. Ja, A Pain in the Neck, det är ju egentligen, på svenska ska jag översätta det till en finne i röven. Ja, men det här handlar återigen om en brud. Nu verkar Ace ha tröttnat på den här tjejen. Och det är ju en tydlig variant på en av hans absolut bästa låtar ever. Jag tror att det är min favoritlåt med Ace. Så gillar du den här? Nej, inte den här. Utan det är en parafras på en gammal Ace-låt. Han skriver egentligen samma sak fast på ett annat sätt. Det är Parasite. Det handlar om en tjej som han är less på. Till exempel i den här låten så skriver han You always go around snooping like a private eye. Private eye är ju detektiv. Alltså du snokar runt och håller på. Och i Parasite skriver han ju She'll always be there trying to grab a hold. Alltså hon försöker hela tiden vara där. Och det finns flera sådana här paralleller. Till exempel Don't wanna hear you complaining because you're leaving today, säger den här låten. Och i Parasite säger han då She didn't know that I was sad and wanted her to go. Så att jag vill bli av med dig. Så att den här låten, om man kollar textmässigt så är det liksom Parasite i en modern kostym. Okay. Men det jag gillar i den här låten, jag tycker att det är bra main riff där. Som vi hörde lite grann där i början. Det gillar jag, men sen är det tyvärr ganska trist gitarrsolo. Det är ingenstans i närheten av solot på Parasite förstås. Sången är rätt oinspirerad på den här låten också, så att det är lite så här lukewarm, mellanmjölk för mig. Inte katastrof, men här börjar han tappa lite efter 2 starka spår. Ja, men jag skulle nog säga den här låten påminner om en annan sologitarrist från Kiss. Vem tänker jag på då? Kulik? Japp. Det här monotona, tråkiga. Det händer ingenting, det bara maler på och låter. Det är lite Bruce Kulick-feeling på den där låten tycker jag. Den bara maler på och låter. Kunde ha blivit någonting, men det är inte någonting som fastnar. Det är lite tyvärr att Bruce Kulick kunde ha fått den där låten så hade den höjt hans skiva lite mer. Men det är ingen bra låt tycker jag. Det tycker jag inte. Lite roligt att du hittar de där referenserna däremot tycker jag. Att det är åt Parasite. Det var snyggt.
Men han är ju lite fiffilurig, Daniel. Så att, Ja, han är det alltid hade- fiffilurig. Ja. det hade jag nästan förväntat. Fiffilurig, det där var ju konstigt. Är det bra eller dåligt? Ja, det var ett konstigt. Det vet man inte. Mm. Det är inte jag, det är inte Håll jag dig som till är, låten nu, Bernt. Förklara det är inte inte. det är inte jag som är snuskig. Det är Börja du inte, som- börja inte friskriva dig här nu. Ta vad du tycker om låten här nu. Jo. Det jag skulle säga, det har att göra med plattan som helhet faktiskt. För att när jag började lyssna på den här igen efter flera års annat lyssnande så insåg jag det. Fy fan mycket bra gitarr. Ursäkta. Fy fan mycket bra gitarr det finns på den här. Solon, riff, komp, allt. Det finns hur mycket godbitar som helst. Ja, han har ju Eftersom lagt tid på gitarrspelet men kanske inte på låtskrivandet. Nej. Men, Ja. och det gör ju också att jag som icke-musiker, jag kan inte uppskatta det här fullt ut. Allt det här Nej. som man har lagt ner. Så att jag ville säga det därför att i övrigt så tycker jag att den här är ganska trähägg. Men jag vill säga någonting positivt i alla fall eftersom jag tycker det här är en väldigt bra skiva. Så, var jag klar. Ja. Ja, det positiva var att den hade ju varit en hit på en Bruce Kulick-skiva för min del. Så att det var det positiva där. Men nu Ja. går vi på rävjakt istället då. Yes. Är ni med på det? Vänta, jag måste bara fråga, är ni redo för det här? För det här, Ja, det är Ja. rävjakt. Det är engelskt. Vi ska ha fina vita ridbyxor och allt möjligt. Och en sån här Jag bara åtsittande kavaj. Och så ska vi jaga rävar här nu då. jag bara hoppas att ni är redo för det här. Ja, nu Är ni kör det? vi. Japp. Don't wanna know your name, 'cause you don't look the same the way you did before. Okay, you think you got a pretty face, but the rest of you is out of place. You looked alright before. Fox on the run, you scream and everybody comes. A run and take, a run and hide yourself away. Foxy on the run, for Foxy, Fox on the run and hide away. Jo, Ben. Tog den slut? Nej, jag stängde av där nu så att du kan börja. Jag har tonat ner så att du ska kunna kommentera. Vi börjar med dig för du är så lyrisk på den här låten. När den här plattan kom på en platta som heter Desolation Boulevard med Sweet så fanns ingenting av de här momenten, eller elementen heter det. Och de här pojkarna, Scott, Connolly, Priest och Tucker tyckte att vi måste göra någonting med den här. Så de träffade en pojk som heter Mac. Och det är M-A-C-K. Han var och blev producent till Queen. Så att i en källare i Tyskland så satt Mac och tänkte det. Vad fan ska vi göra med den här? Och då kom man på det. Syntar! Vi ska ha syntar med. Överallt ska vi ha syntar. Överallt där det går ska det vara en synt. Och då säger skivbolaget, ja men vi har ju redan gett ut LP. Skit i det, vi gör en singel. Och där har vi syntar. Så att det är alltså den versionen som varit en världshit. Frehley har lyssnat på den här och han har liksom översatt den till år 2007. Och jag tycker att den är feta bra med jag kan inte bättre ord än så. Den är Inte helt du, fantastisk. är inte du lite överhypad på den här nästan? Nej, absolut inte. Vad skulle jag vara det för? Vad har Det var- Ace gjort så att det förtjänar det här betyget då? Jo, det betyder att han alltså lyssnat på den här och tänkt, vad kan jag göra med den här för att få den att låta up to date? Det är inget fel på Fox on the Run Okej. singelversionen, mer än att det inte finns någon dynamik och allting låter platt. Men det är en annan sak.
Ja. Så han har suttit och lyssnat på den och tänkt, vad fan, jag hjälper grabbarna, jag ska göra den här lite bättre. Jaha, okej. Så, då var jag klar. Ja, du tycker att han har gjort den lite bättre. Mm. Alltså, innan Daniel kommer med eller vill du ha en superrecension, Daniel? Här nu? Ja, det är klart jag. Nej, Okej. men Fox on the Run, det här var ju sista låten som Ace spelade in för den här plattan. Och det är där han är med den där norrmannen som du nämnde i början. Ja. Han är med och producerar den här. Men Martin Fredriksen. Ja. Fredriksen. ursprungligen var det här tänkt som en duett. Det var Ace skulle spela in den här med Joan Jett. Men det Oj. tjorvade till sig. Ah. Och sen tänkte han, jag ska spela in den med Lita Ford som han är polare med. Oj. Men det blev inte av heller, så han fick göra den själv till slut då. Jaha. Men Varför hypar du upp någonting som inte blir av? nej, här? det tyvärr var det Ah. så. Det var tidspress och det var slutet Jaha, på... okej. Nu måste vi ut med skiva, vi måste ha en låt till, och så gjorde de den här då, och fick inte till det med den här duetten. Det hade varit coolt om man hade gjort en duett där kanske. Men de skulle ha gjort så som Sweet gjorde. De gav ut en singel efteråt och gjorde den ännu bättre. Ja. Där har du lösningen. Han gjorde ju så lite grann med den här första låten, Fox and Free, för om man kollar på Spotify så har han ju en extra låt där han har liksom originaltexten Hard for me eller vad den heter. Ja. Den finns ju med på Spotify. Men den här låten kom aldrig ut som någon duett. För mig har ju alltid Fox on the Run, det har inte handlat om Sweet för mig. Jag började ju lyssna på musik i mitten på 80-talet, utan då var det ju ett annat band. Du har lyssnat på Girls Schools version. Den tuffaste utav dem allihopa. Jag tror inte han har Nej, lyssnat på det den var inte heller. den heller. Nej, Kan Marco gissa vilken jag har lyssnat på? Ja, han var väl blond norrman, har jag för mig. Jajamensan, Ja. det var Shaboom. Som de Jörgen gjorde- Holmstedt förstörde karriären för. Jag kommer det. Shaboom gjorde ju en rätt bra cover på den här och var på G. Ja. Så att han fick ju då komma till Okej är ute på en turné nu, ni som inte har varit sett den. Det är ganska trevligt. Ni kan, Den är jättebra. den är kul. Så gå och se den, Okej på turné. Men, för då berättar han den här historien. Då berättar han om att de kommer hem till sångaren i Shaboom som heter... Vad fan heter han nu igen? Aj, vad hette han nu? Nej, jag har glömt. Dag Finn. Dag Finn. Och Dag Finn, då sa ju han, den här Okej-reportern, att det var den roligaste intervjun. Han var helt galen och ställde upp på vad som helst. Så det slutade med att de fick ner han i ett sunkigt badkar med lite lagom skum. Du såg lite av pungen på bilden och sådär, så det var ju inte jättefint. Man såg mer än Ja, så. man kanske såg mer också. Men han fick ju en hel sida där, Okej. Och det var ju det som gjorde slutet på Shabooms karriär, för alla tyckte det var avskyvärt och dåligt. Så att, det är väl en av de få som har lyckats vara med i Sveriges största musiktidning Vem och liksom hjälpte till avsluta sin med- karriär. Vem hjälpte till med inspelningarna utav Shabooms plattor? Det vet jag faktiskt inte. Jag vet. Bernt vet nog det. Ja, Andy Scott från Ja. Sweet. från Sweet, ja. Ah. Det är så cirkeln går ihop. Där har vi det, ja. Nej, men jag tyckte att Shaboom gjorde en bra Ja. variant på den, och det var Ja. alltid min variant på den Ja. låten. Men Ace, det är en bra, plikttrogen och bra låt, men jag tycker inte det är så mycket nytänkt i den. Jag gillar den där spaciga början. Om man lyssnar på början på låten så är det spacey. Ja. Ja, som Bernt var inne på, lite 50-tals space-ljud där i början. Och det gillar man ju när den här kom, för att då var det inte uttjatat där, utan då var det bara som kul. Han har med lite rymdtema här. Men på det hela taget, jättebra cover, men det är ju ingenting nytt. Det är svårt att spela in en stor hit och göra någonting bra av det. Det är bättre att ta något lite mer obskyrt som New York Groove och göra om den. Då har man större chans att få en hit. Jag skulle nog säga, går det att misslyckas med Fox on the Run? Oh ja. Det kan du. Vem har misslyckats med det? Något stort band eller sånt som gjort det? Det är en bra låt från grunden. Jag får återkomma om det, men jag kan bara säga att Du får återkomma. Jaha, okej. Girls Schools version är tuff. Riktigt jävla tuff version. Men nu när ni pratar om Sweet så måste jag ju liksom knyta ihop eran påse. För att som sagt, Shabooms pung gjorde att det bandet dog. Ja. Men Mick Tuckers Ja, just ja. Mick Tuckers pung och fuktiga Var han med i Sweet? Jag kommer ihåg den där bilden. När han ligger i en soffa typ. Ja. Och det finaste, och den här versionen har jag inte hört. Alltså jag har ju haft
affischen. Jag hade inte den uppe för jag kände att... Nej, ska det du var hänga lite- ut stackars Jörgen nu igen? Ja, det ska jag. För Nej, han är så stackars fin. Jörgen. Han är så fin. Okej. Ja, Och ni som ja. pröjsar 400 spänn för att se deras fantastiska show, ni får ju höra det här då. Men jag bjuder på det här redan Fast nu. då får man ju hans rodnad där också, att det är lite Ja, skämsigt. jag skäms inte Ja. för det. Och det var, han hade liksom en plats över i sitt pojkrum. Det var ju som så på den här tiden, alla ni som är lite yngre, att när tidningen Poster fanns så var det ju stora affischer och de skulle ju upp på väggarna direkt. Och rätt vad det var så räckte ju inte pojkrummet till, inte ens taket räckte till. Så han satte den på den enda tomma platsen han hade, precis ovanför sin säng. Ja, så kudden täckte för och gned på pungen där, om man säger så. Men hans mamma betalade ju honom att ta ner den där. Du får 5 spänn. Ända tills en dag så kommer mamma in i rummet, ser lite sådär, Ja. alltså det är den här grejen, hur pratar man med sin son om Hon pinsamheter? kanske störde sig på det där fuktiga som hon såg där. Så kan det vara. Det var kan ju vara för jobbigt. det kan ju vara för att kudden gnuggade så mycket Ja. på... Ja, det jag var vet inte. fuktigt. Stackars Jörgens mamma. Oj. Ja. Vi Men lider han- med henne. Nej, men han var billig i drift också. Mamma sa ju att du får 5 spänn om du tar ner den där. Det var mycket pengar på den tiden. Ja. Det var en halv Men- poster. Tänk på det. Ja, Halv poster. precis. Och Jörgen som alltid har varit lite fiffilurig och affärsmannamässigt Ja. som liten ung pöjk. Han tänkte bara så här, poster kostar 6,75. Jag har nästan till en Ja. hel poster. Då tar vi ner Ja. den. Det- Ja. Ja. Men nej, så att om jag tycker så... Det här med... Jo, och Så- 1975 Ja. så kom ju, det var dit jag ville komma, 1975 då de här bilderna togs på Mick Tucker, då kom ju Fox on the Run ut. Kan Jaha, ni tänka er? Ja, du tänkte så. Du knöt ihop Ja. påsen där. Ja. Och så knyter jag ihop den påsen och håller med Daniel. Det här är ingenting speciellt. Men vad Den- fan, den är- han den är är- ingen den är- smak. Det är en så bra låt så att den går inte att misslyckas med. Den är svår att göra originell som Daniel var inne på för att den är väldigt lik originalet tycker jag. Det är lite rymdljud och tefat och sånt här. Men det skiter jag i för det hör man inte sen när man börjar träna. Men du har inte tänkt på att det finns ingen dynamik, det finns inget tryck. Ja, det spelar ingen roll. Låten i original är så pass bra redan. Vill jag höra på Fox and the Run, då sätter jag på Sweet faktiskt. Jag sätter inte på Ace. Det gör jag inte. Det kan vara för de här yngre generationerna som aldrig har hört Sweet. Jag vill ha det här fuktiga på väggen och sen Fox on the Run. Så är det. Det ska vara shaboom. Ja, du får lyssna på Chaboom om du vill. Du Marco, om Ja. du får den affischen i present av mig, Nej, sätt jag upp vill inte den på ha väggen den då. här. Nej, jag sätter inte upp den på väggen. Då skriver jag Bernt signerar där på en tejpbit i sådana fall. Då. Så nu går vi Kan. på nästa låt då. Genghis Khan. Ja, Och det är inte den tyska varianten som var med i schlagerfestivalen, Bernt. Så att du inte... Gin. Ja, du drar inte Genghis fram den här, Khan. den nu. nej, så nej. att- Men de sjöng så här, Genghis Khan. Det var ju så Och de sen- sjöng. Och sen sjöng du huttada, di. Ja. Men de sjöng ju om Gene Simmons. Det var ju det året. Genghis Khan. Genghis Khan. Okej. Ja, har ni inte hört det? Nej, Ja, det- Fan, ni nu lyssnar ju. spelar vi Ace här. Nu kommer Ace här.
Ja, det är väl en halvinstrumental låt kan man kalla det för. Och jag kan ju Ja. säga, det är ju om den store Genghis Khan. Om det är nu den han refererar till med blixtrar och dunder och mongoliska fält och nedslagning av kristna och muslimer som man härjade med där och skulle rensa, som vi alltid har gjort i världen. Men det är ju inte en Alexander the Great of Iron Maiden med text 500 ord. Det är inte det här. Det är väldigt få ord i den här. Det är ju So long Genghis Khan, now you're gone, so long. Sen upprepar han det hela tiden, så att det är inte mycket han säger. Man behöver inte säga så mycket ibland för att få saker och ting sagt. Sen tycker jag att det är lite roligt att, som jag sa när vi lyssnade här, att Ace har ju vissa speciella grejer han spelar i låtar ibland. Och det kommer det här partiet, så det kommer med gitarr, dum. Så då är det, man hör direkt att det är Ace. Ace har varit och pillat på låten, man hör det. Alla hans soloalbum har det där ljudet någonstans. Och speciellt hans instrumentala låtar har det ljudet. Helt okej instrumentalt. Hade inte behövt ha texten. Vi förstod de mongoliska fälten ändå. Det hade kunnat vara helt instrumental, så han hade kunnat spela den här med lite blixtrar och dunder på scen faktiskt. Lite rök och sen haft ett gitarrsolo mitt i det hela där han skjuter någon dålig raket över publiken. Och sånt här. Så att det hade varit häftigt. Och lite rykande gitarr. Så tycker jag. Helt okej. Jag tycker att det här första låten som är ett riktigt stolpskott. Jag fattar inte riktigt den här låten. Det känns som en instrumental låt som bara nästan är spelad med rhythm guitar. Alltså det är som en när man kan höra, om ni har lyssnat på den här Dress to Kill-boxen, så finns det så här instrumental variant av vad fan är det, Anything to My Baby eller något sånt där. Jättejobbiga. Det låter ju som en sån grej som är kul att lyssna på en gång. Ja. Det är som att man har utelämnat sången, men liksom man får höra instrumentala. Men här är det ju utan sång. Det känns ofärdig. Jag fattar inte vad poängen är riktigt, för det är ju inga spektakulära gitarrvarianter på den här låten. Och så har han som spara en refräng där när han sjunger det där Genghis Khan. Ja, so long Genghis Khan. Men inga verser, så att jag fattar inte den här. Jag vet inte riktigt vad poängen är med den här. Det är inte en riktig... Nej, det är ingen Iron Maiden-låt i alla fall. Ja, och det är ingen Fractured Mirror-grej heller. Utan det är som något mittemellan. Så att, tyvärr, den här tycker jag inte om alls. För den saknar väl finessen för att kunna jämföras med dem. Ja, nej, det är som någon som spelar rhythm guitar och så lämnar man det bara så utan att göra något Den börjar extra. Intressant. Ja, den blir lite för tjatig. Ja, och sen är det ju för lång också. Men, den har hyllats för sina psykedeliska element, tycker vissa recensenter. Det är kanske att de flummade P och tog en holk samtidigt och tyckte det här var spännande. det kanske är bättre om man går lite på knark, så kanske det blir riktigt bra. Så att det... Fy fan vad ni är bittra. Det är inte bittra, det här är våra känslor, Bernt. Det har ingenting med bitterhet att göra. Ni är bitter båda två här. Får vi säga nu vad du tycker då, Bernt? Jag säger så, det första som jag skrev ner när jag lyssnade på den här igen, det var så mycket gitarrer. Så mycket gitarrer. Och man spelar på gitarrerna. Och det är bra det de spelar på gitarrerna. Och de spelar tillsammans gitarrerna. Det är jättebra gitarrer. Sen... Men då gillar ju du arrangemanget. Så kan det vara. Sen har jag faktiskt åkt tåg till den här låten. Vilket jag tycker är fantastiskt trevligt. Då såg du Nynäshamnsfälten där och då tänkte du, här gick Genghis Khan. Fast så var det ju inte. I min fantasi var det så. Ja, i din fantasi var det. Så att fälten som fanns precis innan man gick över från Nynäshamns kommun till Haninge kommun, där var han och red och slaktade Nynäsborna så mycket han orkade. Eller då gotlänningarna. Oskar mullrade långt borta där. Men vad menar han med de här textreferenserna? So long, Genghis Khan. Now you're gone, so long. Han har väl läst en historiebok precis innan. Du menar att han har läst en sån här Osprey-grej? De är rätt så tunna och berättar en historia på 40 sidor. Det kan vara det. Han har beställt en Osprey-bok. Alltså. Okej, då förstår jag. Men jag kan säga så här. Osprey, vet du vad Osprey är på engelska?
Ja, det finns en helikopter och sen kan det vara en ryggsäck. Ja, men det är på grund av att det betyder någonting annat. Det är en Vad fågel. Ja, det är en fågel. Fiskljuse. Ah, fiskljus. Det kan ni ju pröva stava där hemma, för det är Ja. hopplöst att stava om man inte har sett det. Fiskljus. Nej, Ja. G-J-U-S. Bra! SE. Ja, snyggt. Ja. Ja, fiskljus. Det Ja, är bara att stryka svenska. upp ordet där. Ja, jag Ja. kan stava ibland. Ja, det är bra. Och sen kom jag på en sak här. Att Bernts texter till han är inte bra på rubriker ibland, den där mannen. Det kan jag säga. Det. Så jag har börjat ändra i det senaste avsnittet, har jag ändrat hans rubriker i. Men det är inte konstigt. Så här är det. Nej, Marco, nu Vad lämnar vi funkar det. bäst? Det är teamwork. Ja. Ja, nu lämnar vi det ämnet. Och så, säg det sista om Genghis Khan. den är bra. Alltså, du gillar den alltså? Mm. Jaha, ja, det är det som är roligt, att vi gillar så olika. Det var Daniels första dipp. Ja, nej, jag fattar Bernt ingenting. är uppe i lågorna fortfarande, där uppe Mm. på vågorna, och jag tyckte det var lite si och så. Det fanns nog, den är lite för lång, den hade kunnat sluta efter 2 minuter tycker jag faktiskt. Och inte haft med de där tråkiga textraderna. So long, Genghis. Ja, det är konstigt. Ja. Då går vi på vidare på nästa. Too many faces. Det är också en lång. Too many faces in my head. I see the faces looking back at me. So many faces inside my head. They're in the mirror. I wish they'd let me be. Why are they looking at me? Too many faces in the mirror, looking back at me. Too many faces in the mirror, looking back at me. Ja, jag kan börja. Nu kommer jag på vad jag tyckte om den här låten. Det här låter... Jag tror att jag vet vad det här kommer att bli. Det här är... Ja, det är en nu kommer det. bottennapp för mig det här. Tack. Fan, Den har ingenting jag- att säga. Han kan inte skriva text till den. Och jättedålig refräng. Alltså, det var det jag... Den här har jag skippat varenda gång jag har lyssnat på, tror jag. Så, Och jag säger- nej, det där var ingenting för mig. Jag säger inte mer så att folk blir arga på mig heller. Och jag säger det, jag har poddat med dig ett tag, så jag Ja. förstod vart vi var på väg någonstans. Okej, du förstod det redan. Nej, det där var jättedåligt. Det här var bottennapp, Daniel. Genghis Khan var ju fan ett storverk jämfört med det här. Ja, jag tycker inte det där är fullt så dåligt, men too many faces. Han sjunger mycket så här, too many faces in the mirror. Och det här med spegel är ju alltid ett spännande koncept. Ofta på film används det för att visa multipla personligheter hos folk. Och det är väl det handlar om det här. Vem är jag? Jag känner mig, ibland är jag fyllot, ibland är jag artisten, ibland är jag pappan. Vem är jag? Så jag gillar konceptet i låten. Det får man tänka på en film jag såg i veckan, den här klassiska The Shining såg jag med mina döttrar. Och där använder de ju speglar jättemycket för att illustrera hans... Alltså han drar sig mellan att bli helt galen och försöka hålla ihop det. Och till exempel det här Red Room är ju så klassiskt när de visar det då i spegeln, så baklänges blir det murder. Tycker jag är så jättebra. Sen tänker jag också liksom på den här Rockwells målning när han gör sitt självporträtt i en spegel. Han sitter och man ser då, den heter ju så här självporträtt av ett självporträtt, det är rätt snyggt. Han tittar tillbaka, man ser en bild på killen som tittar i en spegel, så du ser honom bakifrån. I spegeln ser du hans ansikte och sen har ju målare själv så att du får liksom, ja, det är snyggt om du kollar på en Rockwell painting. Men så konceptet gillar jag, och jag tror ju att
Ace vid den här tiden kände det där liksom att vem är jag egentligen och vem vill jag vara de här sista åren i mitt liv? Och han tog Har det med identitetsstölden att göra då? Ja, men det har att göra med att vilket Alltså, ben ska... då hänvisar jag till Tommy Tejer som har tagit hans sminkning. Ja, nej, jag tror inte han tänkte så mycket på det. Men Tror däremot inte det? jag tror han tänkte mycket på det här. Hur vill jag att mina sista år i livet ska bli här? Ska jag fortfarande vara en strulputte? Jag är ju egentligen en strulputte. Eller ska jag försöka få liksom någon ordning på det här? Då måste jag nog ändra på någonting. Och det gillar jag i den här låten. Så att det påverkar mig till att tycka att den är helt okej. Sen tycker jag också att gitarrsolot i den här låten är det som mest liknar 70-tals Ace. Om man lyssnar på gitarrsolot i den här låten så är det riktigt bra. Och sen gillar jag det här konceptet med att så kan vi väl alla känna att man försöker hitta sig själv emellanåt. Och jag tycker han lyckas ganska bra där med det här Too many faces in the mirror. Det är en klassisk symbol som alltid funkar. Det var en djup analys, Daniel. Håller du på att ta doktorsexamen eller? Jag har rökt på lite innan. Ja, okej. Vad har Bernt att säga? Ja du Marco, jag kan ju läsa dig som en öppen bok. Vad tror du om mig då? Ja, du hyllar den här säkert. Är du säker? Ja, du kommer säkert säga tvärtom. Nu tycker jag, du killgissar nu. Ja. Vad var din Nej, första känsla? jag tror inte att du tycker om den där låten. För den är lite tjatig. Ja, kan vara så. Ja. Han gjorde på en tidigare platta en låt som heter Dolls. Ja, Jag för mig att var jag den enda som var förtjust i Dolls? förmodligen. Ja, du hade Ja. ju någon konstig anspelning till den som inte jag förstod riktigt, men... Så kan det vara. Jag känner Eller var det att här- Daniel som hade Ja, den? men jag tyckte att den handlade om att han ville gå hem och porra med en massa brudar. Det var du, Men Daniel! Ben tyckte ju att det handlade om Ja. att man hade dockor hemma. Titta, nu har jag beskyllt Bernt för att han som hade den här snuskiga... Det var ju Daniel som hade den där... Ja. Ja, just det. Så Tack, blir det när man inte Daniel. kommer... Så Bra att blir det du när man inte erkänner. kommer ihåg... Ja, det, Och jag tyckte det var lite vi- jobbigt när han blandade konceptet med barn och så Ja. det här lite porriga i samma Ja. låt tyckte jag var Ja, jobbigt. just det. Men Bernt han menar på att det handlar bara om att Ace kommer hem och klappar dockor. Ja. Just det. Aha. Nej, men den här skulle jag säga så här att för det första så får jag en känsla av, alltså den här, för jag tyckte om arrangemanget i Dolls väldigt mycket och det gör jag här också. Sen tycker jag den här låten är ganska träig och tristig, men arrangemanget är jävligt skönt. Så jag kan tänka mig att lyssna på den här fast den är träig. Därför att jag gillar arrangemanget så känner jag bara, ja, Okej. det här duger idag med. Tackar, Okej, tackar. okej. Bra. Vi tyckte väldigt olika här. Som vanligt. Så det var spännande. Ska vi ta nästa och ändra världen här nu då? Change the world. Det är, det är ingen Scorpions-låt så att vi behöver inte vara oroliga här nu. Nej. Så att, då kör vi här då. And when I make a wish, I make it on eagle's wings. And when I say a prayer, I pray for peace. Pray for peace. Nothing happens if you don't try. When nothing happens, that's the reason why. Hey, when I woke up today, I thought I could change the world. Hey, when I woke up today. Jag kan börja. Change the world. Jag vänder mig lite mot den här Kumbaya-feelingen i den här låten, men jag förstår samtidigt att Ace Frehley har på något sätt börjat vända sitt liv och ofta kan ju då det här konceptet religion vara en väg ut. Och jag vet anonym alkoholister är väl ganska hårt kopplat till kristendom, att du ska följa vissa sådana här religiösa steg, och jag tror han har gjort det för att det är mycket sånt i den här låten. Jag vet inte om det är kopplat, Ja, men jag men tror de har att tendens att ja, dra åt det hållet. Det finns åt det hållet alltså. Alltså Men han- personen i sig själv har tendens att dra åt det hållet. Att söka hopp.
Ja, och det är ju i och för sig bra. Men and when I look into the faces of children I see perfect love. And when I pray to my God in heaven I pray for peace. Alltså det är väldigt religiösa inslag här. Ja. Och sen börjar de till och med något sånt där la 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 di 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 da mitt i låten. Och det är ju så här kumbaya. Ja, kumbaya my lord, kumbaya. Kumbaya. Det kommer ju den biten där. Men det finns ju bra grejer i låten också. Jag gillar verkligen det som man kallar pre-chorus. Jag vet, säger man hook på svenska? Det är inte ens svenska. Men innan refrängen börjar så har han såna här sköna pauseringar. Ja. Nothing happens if you don't try. When nothing happens, that's the reason why. Jag tycker det är skönt där. Och samma sak i refrängen. Hey! Så paus. When I woke up today I thought I could change the world. Hey! Paus. When I woke up today. Och så kommer sån här up today. Några andra som sjunger det. Så jag tycker den är snyggt uppbyggd, den här refrängen och innan refrängen. Väldigt snyggt. Sen blir det lite väl kumbaya för min smak. Men jag måste säga, jag tycker den är rätt bra låt. Behöver du låten? Jag behöver egentligen bara... Om vi hade tagit bort den från albumet, hade du saknat den? Om du hade fått den som bonuslåt och sagt den här hade jag velat ha med? Nej, men jag tycker den är tillräckligt bra för att vara med. Det är bara synd att det har varit lite väl kumbaya. Men det tilltalar ju säkert många i Amerika det här. Om jag säger så här, han är väl inte världens bästa på att skriva ballader, den här mannen. Nej, men Han är inte som Blackie Lawless när han har blivit kristen och skriver såna här Black Heaven Hangs och allt möjligt och sånt där. Han har ju aldrig varit någon stor textskrivare, Ace. Det kan man ju aldrig säga. Men jag tycker den är helt okej, den här låten. Ja, så att jag skulle väl säga, det går väl att lyssna på, men det är väl ingenting jag kommer säga så här. Ja, du skrattar för du tror att jag ljuger här någonting. Eller, ja, ska jag vara ärlig? Nej, jag kommer aldrig lyssna på den där igen. Fy fan vad ni trashar. Det är inte men jag sa ju lite bra om den ändå. Ja, men jag måste ju säga vad jag tycker, Bernt, att det tilltalar inte mig. Men Bernt, gillar du alla låtar på hela skivan? Vad är frågan om? Ja, han gillar alla. Det här blir 10 toast av 10. Och han andas tungt också här idag, Bernt. Det blir alltid 9 sås av 10 hur man än gör, så att det kan bli en 10. Jo, nej men pojkar, för helvete. Ja, vad har vi missat? För det första så är det som så här att vi måste ha en liten religiös aspekt på det här, för annars blir det trams. Ja. Jag tar den här låten, vad ska man säga, heter det on face value. Alltså jag ser den så seriös som den bara kan vara. Nämligen att be. Det kan ju många tycka att det är trams att be till Gud, fast det säger han ju inte heller. Men att be om saker är trams. Ja, men det funkar när man var liten. Det funkar skitbra. Jag bad om Kalle Anka och kompani. Jag fick den. Men jag ska försöka vara allvarlig i det här också. Han har ett otroligt viktigt fredsbudskap i den här låten. Jaha, oj. Otroligt viktigt fredsbudskap också. Otroligt viktigt. Ja. Och det är enkelt att om man inte ber om fred så får man ingen fred. Fred är ingenting som man får bara hux flux. Man får jobba för det. Lite grann som med demokrati. Man kan tro att det är solitt. Men om vi tittar i USA just nu så märker vi att en person som har blivit vald på demokratiska grunder faktiskt inte är demokrat för 5 jävla sketnören. Så det blir tillbaka till det här, nämligen att man måste hela tiden be om de mest basala grejerna för att få dem. Så då måste jag säga att jag tyckte det bästa budskapet han gjorde på den här skivan, för att kontra dig där och ditt religiösa svammel här nu, det är det här... Tack. Vad bussig du är, tack. Det händer ingenting om du inte gör det själv, om du inte provar. Nej. Och vad händer om du ber? Alltså, det där är ju en vanföreställning att du kan påverka någonting genom bön. Det finns ju inga belägg för att det fungerar överhuvudtaget. Mer än att det blir för dig själv, att du känner att jag har gjort någonting. Fast egentligen har du inte gjort någonting. Nej, för att det viktigaste är att du själv vågar ta steget. Sen är det intressant med det här ordet peace. För att för mig så handlar det om fred på jorden, att alla vapen bara försvinner. Ja, men han sjunger nog om en annan fred. Det kanske är en inre fred han pratar om här. En lugnare själ. Ja, för att det här är första plattan efter att han slapp alkoholen.
Och det finns flera låtar, vi kommer tillbaka till en så småningom, som handlar om den här freden, Ja. den inre freden. Så att, men jag tolkar den som ett väldigt fint fredsbudskap. Ja, men det är ju fint, men han säger ju faktiskt "And when I pray to my God in heaven", så han pratar ju ganska explicit om att be till den Gud som han har vuxit upp med. Det finns ju 4000 religioner, det beror ju på var du har vuxit upp, vem du tror på, och kan alla ha rätt? Ja. Och alla blir vi väl religiösa någon gång i sitt Nej, liv. fan, bli gammal. Ja, då blir man religiös. När du tycker att hoppet är ute, du kan vara hur anti som helst. Så att Kan det vara bra att ha? jag är inte troende och tror inte på hokus pokus, men jag kan inte säga att en vacker dag så kanske jag sitter där och tycker att det är bra. Så att, och jag är inte emot om någon är religiös. Du får vara absolut religiös, men jag har väldigt svårt när folk tvingar på någonting. Ja, nej. Det tackar jag nej till på en gång. Och så Religioner och snorrar ska du aldrig gå och vifta med. Det blir aldrig bra. Det är din egen grej. Det är en personlig grej för mig, religion. Igår så såg jag en dokumentär om John Candy. Den är gjord av Candys båda barn och märkligt nog av Colin Hanks, alltså sonen. Du får ju förklara vem John Candy är, för det tror jag inte alla lyssnare vet, den är skådespelaren. En stor komiker på 80-talet. Ja, och 90-talet. Han dog 94. Format också. Ja, stort format, men han kom ju med... Var det inte Saturday Night Live han Ja, han var med där. Ja, han började väl där? Nej, han var med i den kanadensiska SCTV. Det är alltså... det var där han började. Okej, motsvarighet då. Ja. Men han gjorde väldigt mycket film under 80- och 90-talet. Han gjorde även en del seriöst. Hans problem som han hade var att han alltid var en ja-sägare. Han ville ställa upp på alla och en var. Och eftersom han hade en stor kroppshydda som dessutom Hollywood pressade på att han skulle behålla, därför att det var storheten i hans storhet var att han var... Ja, han var den där tjocka, glada figuren. Den sista filmen som han gjorde är en film som heter Wagons East, som en slags westernhistoria. Och han hittades i sin säng med en uppslagen bibel utav hotellpersonalen. Och då måste det ha varit att han tänkte, shit, vad har jag kvar? Vad är det jag inte har testat? The Bible. Och vi vet ju inte vad som hände sen, för att han, ur vårt perspektiv så är han ju bara jättedöd. Därför att vi vet ju inte mer än så. Det är tyvärr så. Ska vi gå vidare nu? Ja, vi måste säga, jag håller på att fastna ett tungt. Ja. Nej, inga sådana där. Nej, det får gå hur mycket det vill för dig, Bernt. Men nu går vi vidare här nu. Nu är det Space Bear. Nu har du pratat tillräckligt om dina religiösa sekter här nu. Nu går vi vidare. Ja, är du med, Bernt? Space Bear? Ja, det var Space Bear Extended. Vad tyckte ni om det? Jo, det här var Extended version. Ja, men Space Bear, nummer 8 på skivan. Det är ju den andra instrumental, om vi räknar Genghis Khan som en instrumental. Jag tycker den här är mycket bättre. Jag tycker att det är ett skittufft riff i den här låten. Och det är ett bra groove i låten. Så att jag gillar det. Och sen vet jag inte om ni är med mig på det här, men jag tycker det påminner lite grann om hur Kiss brukade göra på 80-talet när man gjorde sån här bas- och gitarrsolon tillsammans med Eric Carr. Om ni kollar Gene Simmons bassolo på den här Animalize Live Uncensored som kom 85.
så påminner den väldigt mycket om det här. Liksom en som spelar en ganska coolt riff och lite solo emellanåt med ett tungt trumbit i bakgrunden. Så för mig påminner det rätt mycket om det, just det där specifikt det där Gene Simmons-solo som man gör på Animal Live som jag gillar. Så många delar är väldigt lika och det är kanske därför jag gillar den här låten lite grann. Man är ju alltid så påverkad av det man har hört som barn och ung. Så att jag tycker det här var ett skönt steg åt sidan med Space Bear. Sen tycker jag titeln är ju rolig. Det är en kul titel som Space Bear är rolig passar titel. tillbaka till den här björnen. Han gjorde en klassisk intervju 1979 med var det Tom Snyder de gjorde den här när han tog över hela intervjun och klädde ut någon nallebjörn där med sina egna grejer. Så, ja. Så att jag tycker titeln är klockren och sen tycker jag att det är ett skönt riff med bra groove. Vad säger Bernt? Ja, det gör jag. Det finns ju som sagt lite kopplingar. Jag hade även funderat på den här björnen och så nu när du sa det här med att björnen är i studion och så slänger han på björnen de här cufflinks. Ja, som är här på armen. Ja, precis. Och så bara känner jag, it's the Space Bear ungefär. Helt osammanhängande tankegångar. Han såg just, Alltså, så jävla konstigt är det väl inte, för det är ju en Space Bear helt plötsligt. Han är ju Spaceman och så fick vi björnen om där, då är det en Space Bear. Rätt så logiskt. Jag gillar låten, jag gillar arrangemanget, jag tycker om att lyssna på den och så börjar jag fundera på, är Ace den enda som slänger in den här typen av instrumentala låtar bara sådär random? Eller finns det någon mer som gör det i den här genren? När vi lyssnade på Bruce Kulick så försökte han göra något liknande faktiskt. Och han lyckades med någon... Vi gillar ju nästan hans instrumentala bättre än hans liksom riktiga sånger. Jaha, det var så det var. Så var det, ja. Men ni har ju sagt det mest om Space Bear, så att vi tar nästa låt som är lite mer åt det här religiösa aspekten igen. Nej, inte så religiöst, men på ett fint sätt. Nu går vi till den. Alcohol was a friend of mine. It almost got me dead. I crashed some cars, got into fights, some things I now regret. I've been told I got 9 lives, or maybe even 10. Now I changed my ways, my soul's restored. I'm better now than then. We're just a little below, a little lower than the angels, and that's all right. That's all right with me. Ja, det är en fin låt. Jag tycker om den. Jag tycker om den. Det är många som inte tycker om den när den kommer jag ihåg. Och tyckte att den var mjäkig. Men jag tycker den är fin och den skulle han nog kunna spela i sitt liveset faktiskt som en akustisk del. Jag tycker den är fin och den berättar en bra historia. Sen är det väl lite fint med barnrösterna som kommer in där i låten också tycker jag. Så att det uppskattar jag. Så att jag tycker om den låten. Så att jag är tummen upp. Det tillhör en av mina favoriter på den här skivan. Se där. Ja. Men det betyder ju att Daniel har ju rätt i en grej om det på det viset. Nämligen 12-stegsprogrammet. Aha. Jag har aldrig hört en sån tystnad i någon podd vi har gjort. Nej. Alla bara, vad pratar du om Bernt? Ja, jag vill höra din koppling här nu till 12-stegsprogrammet. Nej, men det är så här. Är man alkoholist så är det ofta väldigt svårt att ta sig ur, säger de som har varit i den här situationen. Och i det här 12-stegsprogrammet finns det massa saker man ska göra. Man ska be alla om ursäkt som man har skadat och hela den biten. Och som musiker, självklart gör man en låt om allt skit som man har gjort. Ja. Det är min absoluta personliga övertygelse kring den här. Och sen... Är det att han biktar menar du? Ja. En liten bikt, okej. För det här är en bikt på alla sätt och vis. Och sen så kommer det neråt i låten. Jag tror inte vi lyssnade på det. Vi ska se, jag har en notering här.
Jo, just det. Nära döden-upplevelser, för det hade han flera stycken när han var ute och körde bil. Och sen titeln ett uttryck som hans mamma brukade säga, alltså Ace egen mamma, så betyder men bara man är med människa så. Ja, men det är ju sant. Det är ju det är så svåraste är att vara. Bara vara människa. Ja, bara vara den du är egentligen. Det är ju det svåraste experimentet, för att vi vill alltid göra till oss på något eller annat sätt. Och då är det tufft om man får kämpa med det så jävla mycket då. Sådana. Vill du köra, Daniel, så sparar jag mig till sist. Ja, men jag tänkte bara det här 12-stegsprogrammet, så vi kan ju nämna lite grann att det är ju, som jag sa, väldigt hårt kopplat till kristendomen. Ja. Till exempel så det börjar ju med första steget att man erkänner att man är maktlös inför alkoholen och att våra liv har blivit ohanterliga. Det är ju bra. Men sen går det ganska snabbt över. Redan den tredje steget då är det beslöt att överlämna vår vilja och våra liv till Guds omsorg. Sådan vi uppfattade honom. Och sen nummer 5, erkände inför Gud, oss själva och en annan människa den exakta innebörden av våra fel. Så det är ju väldigt baserat på det där, det är så. Men den här låten då, Little Below the Angels, återigen så kommer Ace tillbaka till ett av sina favoritteman, det här med omvändelse och starta om på nytt och lämna någonting tufft bakom sig, precis som han gjorde när vi lyssnade på hans debut-soloskiva 87 där, när Rock Soldiers, det är egentligen samma grej bara. Här sjunger han Alcohol was a friend of mine, it almost got me dead, I crashed some cars och så vidare. Det sjunger han ju om i Rock Soldiers också. Så han hade ju samma känsla där, att han skulle kunna vända på det, men han klarar det inte då. Men här känns det som att när han skrev den här låten så lyckades han vända på skutan. Så det är ju jättehäftigt. Han hade bestämt sig. Ja, nu gick det vägen. Och jag tycker att det här är ju en sån här lägereldssång, jättefin med akustisk gitarr, och han sjunger väldigt känslosamt tycker jag. Bra sång från Ace, och refrängen sätter sig hyfsat, så att sen är det ju lite så här, det känns som en fin låt, men samtidigt som en ny frälst som sjunger den, och när jag inte har de grejerna i mig, att jag tycker inte att det är så mycket att satsa på, så ska det lite för mig, men för honom var det här jätteviktigt. Men det kan ju bli lite vad heter det, syrupy som man säger på engelska, sirap, lite smörigt. Men den passar ju in i albumet som är rätt så tungt ändå. Ja, jo, det kan det väl göra. Man får se lite mellan fingrarna på de här textraderna. Till exempel när han bjuder in sin dotter där och bara, pappa, har du sett en ängel? Ja, det har jag sett. Det var det vackraste jag någonsin har sett. Då är det ju väldigt halleluja moment. Men för honom var det väl så här. Men det vet du ju inte. Han kanske har sett ängel när han fick en ström i sig. Eller när man kan ju hallucinera. Det vet man ju aldrig. Ja, jag har hallucinerat själv 2 gånger i mitt liv när jag såg saker som inte fanns. Så att det går ju, men alltså för att jag ska ta till mig det, så tycker jag det blir lite hårt när man går in på en religion, oavsett om det är islam, kristendom eller buddhism eller vad det är. Jag kan inte riktigt ta till mig det eftersom inte jag är troende. Men jag förstår ju honom och hans känsla, så att jag tycker det är en fin låt. Har Bernt någonting mer att säga? Tack för att ni sparade någonting till mig. Fast det var jag som gav bort det här till Daniel. Ja. För jag tänkte, Daniel har någonting att komma med. Så tänkte jag släpper in honom så blir det här så bra. Så sa han allt det du skulle säga. Stort sett. Jag har väl mera. Nej, men jag är väldigt förtjust i den här typen av, vad ska man kalla det för? När man liksom, okej, det här har jag varit med om, det här var dumt, men det här har jag lärt mig. Och just det här, alcohol was a friend of mine, it almost made, den gjorde, det dödade mig helt enkelt, nästan. Och bara komma till den insikten är ju stort, för jag menar, är du alkoholist, ja då är du alkoholist. Och många då som kommer från hem som har haft väldigt mycket alkohol i sig, de förstår vad det här handlar om. Det är alltså en sjukdom som inte bara drabbar dig själv, utan den drabbar alla i din närhet. Ja, och har man vänner som har det problemet,
acceptera att de har det problemet och sitt inte där som många, men ta en. Nej, acceptera att det är så här. Så att det är det värsta jag vet, om man ska pracka på någon att dricka. För att jag har vänner som är nykterister nu för tiden, för att de kan inte dricka. Det blir fel. Nej. Och de följer med ut, och jag skulle aldrig dricka de alkoholfri öl, det spelar ingen roll. Jag tar en alkoholöl, jag ska aldrig tvinga, för det är ändå samtalet som är det viktiga i det hela. Ja. Ja, vad man pratar med Men- sina vänner och hur trevligt man har det. Alkoholen kanske gör att du blir lite mjukare i sinnet och säger mer saker än vad du vill, men samtidigt så märker man att den som är nykter, han är ju med i jargongen också och pratar. Ja. Så det är inte... Alkoholen lättar väl upp hos vissa. Mm. Och ibland lättar det Nej. upp lite väl mycket så att man får höra saker man inte behövde höra heller. Mm. Det kan man säga. Så att jag har all respekt. Är man nykterist eller har varit och alkoholist och har slutat, jag respekterar det till full. Jag skulle aldrig tjata på en sån överhuvudtaget. Du ska få gärna följa med, men samtidigt får inte den personen säga till mig, du får inte dricka öl. Nej, men sen förstår man, det är en svår balansgång för att... Och då är det bättre att den personen säger ärligt så här, jag kan inte följa med. Nej. Och då respekterar jag det i sådana Nej, men det är fall. en svår balansgång för att initialt så får du alltid en positiv effekt av alkohol. Du blir lite gladare, du glömmer bort dina bekymmer. Du blir lite mer snacksalig. Nej, det blir lite olika. Var vi klara med låten, Bernt? Ja. Eller... Nej, men det är väl bra så här. Okej. Då ska vi gå på lite hårdare nu då? Yes. Sister, nu blir det hårt här. Nu, hårresande. Hårdare. Hård och hårigt. Hårdare. Call her my sister, but she's really not. My friends been asking, 'cause they've heard a lot. About the way that she makes me feel. Oh yeah. She's not my sister, but she's very real. Look out! I can't change my ways. I can't change. Ja, det var en annorlunda låt. Eller var den så annorlunda? Jag tycker den påminner ganska mycket om Travel Walking-låtarna som Five Card Stud och de här. Jag tänkte på Frilis Comet nästan. Ja, det är en rak rocker. Bra men låt. Men den här härstammar ju från, jag vet att de spelade den här live redan på 90-talet. Så att Aha, det här var en okej. gammal låt han hade i sin låda som han till slut spelade in, som han har kört live flera gånger. Men på den här låten tror jag att den här Scott Coogan som spelar trummor, han har ju var ju med och spelade på Ace Frehley's sista turné till exempel. Och det är lite mer metallinspirerat på den här låten. Det är lite tyngre, jättemycket dubbeltramp, en tung låt. Ja, men han var väl lite mer klassisk hårdrock. Ja, jag tror det. Och det märks på den här låten, det passar in bra. Så att jag tycker det är skönt med en sån här hård låt efter det har varit några lugnare nu innan. Och sen gillar jag det här call and response som är i refrängen. I can't change Men det där är typisk Ace. Ja, men det är lite Kiss om du kan. Calling Jo, Jack men- to love. Ja, men det är lite Jack Ace to också. love. Ja, och så här då Christine Ja, 60. jaha. Så att jag tror att det är därför man kanske gillar det, Jaha. för att man är liksom uppväxt på det. Och Man känner igen det på ja, Ace. jag gillar Ja. det verkligen, den här låten. Och, sen var det ju samma problem med den här låten vad jag förstår som det var med det här spåret som Sebastian Bach menar han var med och skrivit. Alltså, han sa att han var med och skriva öppningslåten men fick ingen credit. Ja. Och den här låten var det ju många Aj. som var med i Ace band på ett tidigt 90-tal som sa att vi var ju med och skrev den här låten. Men de fick ingen cred.
Och jag tror mest det beror på att Ace kommer inte ihåg vilka som har varit med och gjort låtarna. Det var de dåliga tiderna. Ja, han kommer inte ihåg mycket alls från de där åren. Ni nämnde en person, Scott Coogan. Ja, han spelar trummor på den här Ja. låten. Jag var tvungen att titta djupt i mina handlingar. Jag hörde det att du bläddrade där febrilt. Mm. Och du hittade svaret då. Ja. Vad tycker Bernt om den då? Oj, så här pojkar. Jaha. Det här är absolut, enligt mig, den sämsta låten på den här skivan. Så, har jag sagt det. Varför då? Ni ville veta. Nej, jag behöver inte veta. Jag varit lite bara chockad. Ja, det är ju jävligt intressant. Ja, Tycker. för du har varit så himla uppe på molnen hela tiden. Så Nej, men vart det så här. jag tycker att det här är ett jävla gnidande på gitarrer. Jävla gnidande på röst. Jävla gnidande på det som funnits överhuvudtaget. Det kan ju vara så, precis som ni är inne på, att den här är från ganska långt tillbaka och har fått hänga kvar. För han har ju andra låtar som kommer längre fram på andra plattor som också har sin bakgrund från den här tiden. Det kanske är så att mina förväntningar var att det här skulle vara någonting annat. Och Ja, så ja, han det... hittat gammal skåpmat. Ja. Och jag tror att hade den här varit inslängd på Sister Freddy's Comets, kanske Trouble Så Walking. du menar second sighting eller Trouble Walking? Ja. Då kanske jag skulle ha känt annorlunda. Och jag har varit ganska positiv rent allmänt. Annars är det väl egentligen det är den här och Pain in the Neck som jag inte är speciellt förtjusta i. Men det finns ju andra låtar som är så jävla bra. Du gillar inte den här gitarrerna maler på? Nej. Nej, det är inte din grej. Nej, då går vi till ett större liv då. It's a great Men life. sa du vad du tyckte om Sister? Sa jag Nej, inte det gjorde han. Nej, det gjorde han. Nej. Nej, det gjorde jag inte. Han ville klara sig undan, förstår du, för han hade också något att säga. Ja, vad har jag att säga om det här? Jag tycker att det här är en typisk Ace Frehley-låt, för den har mycket så här Ace Frehley-grejer som jag tycker man känner igen. Och sen när Daniel säger att den är från den äldre tiden, ja, då förstår jag varför den låter som den gör. Passar den på skivan? Nej, inte riktigt. Lite tråkig. Lite mellanmjölk faktiskt. Där. Oj, oj. Vilken härlig omskrivning du har. Här gick jag bara ut stenhårt och här sitter du och bara, nej men så kan inte jag säga, för det Nej, sa jag ju måste, bara. jag måste vara politiskt korrekt här nu. Nej, så att, på dig du. Nej, så jag håller, nej. Wow, alltså det här är en av mina favoritlåtar, men vi får se om någon fler gillar den här. Ja, det Ute finns säkert, i etern. det finns säkert många som gillar den här. Vi är för gamla gubbar här. Vi förstår inte allting alltid. Så nu går vi på It's a Great Life istället, och som Ace sjunger då. To the left, to the right. We think we're okay. We walk, we talk, forget where we're going. We lose our way. We love, we laugh, we act like we're happy. If just for a day. Now times have changed, so don't be fooled. You gotta remember, you gotta be cool. There's too many forces you can't control. You better think twice before you're too old. Det där var lite religiöst. Ja, men var det så mycket religiöst? Jag tycker mer att det är familjetema som han har men här. lite religiöst är det Ja, också. det är möjligt. Tidigare så hade han ju sin dotter Monique som var med och sjöng på en låt. Den här låten om änglarna. Och här har han då skrivit en låt utifrån en visdomsord som hans egen pappa sa till honom när han var liten. Det tycker jag är lite skönt att han har gjort så. Så han har och så här i efterhand när man förstår att det här var en vändpunkt i hans liv hela den här tiden, att det börjar vända till någonting positivt, så tycker jag att det är häftigt att se att han har sökt styrka i sin dotter och ord från sin pappa och liksom förstått att kanske det är familjen som är det viktiga och inte kanske att jag ska vara ute på krogen
röja, utan det måste jag börja avsluta och så fokusera på det som är viktigt och välja sina strider och fokusera på vad som gör honom lycklig. Låten i sig är ju en väldigt soft låt, helt okej. Jag tycker faktiskt refrängen är rätt härlig, den sätter sig. It's a great life, ba, ba, da, da, da. Så att jag tycker att den är rätt skön. Det handlar ju mycket om att du ska leva innan du blir för gammal. Ja. Det är ju det handlar om. Och uppskatta det du har lite grann också, tycker jag. Liksom, alltså, Lev i nuet. Det är inte alltid grönare på andra sidan, utan du måste ju liksom, när du dricker den där kaffekoppen, känn hur gott det smakar. När du tar den där karamellen, den är ju fan god, men du måste ju känna efter. Jo, vara i nuet. Mycket. Men det är inte så jävla lätt. Alltså, jag kan tycka, som du säger, det är inget fel på låten, men är det något speciellt? Nej, det är det inte, men det funkar på albumet och jag tycker det här är lite utfyllnad egentligen. Det är lite för många låtar på skivan, tycker jag. Ja, det kan jag tycka också. Amadeus, pojkar. Amadeus. Lite för många noter. Ja. Man kunde ha tagit bort lite från den här Några skivan. noter. Bernt, jag har ju sett den där filmen nu här för någon vecka sedan igen. Man vill ju döda Amadeus när man ser den. Jävla jobbigaste ungen i klassen liksom. Ja, men det tillhör såna där. Ja. Den tiden visste man inte vad det var bara han är så. Ja. Men nej, jag tillförde någonting. Ja, den är väl rolig på sitt sätt. Den är ju roligare än den här jävla låt som fanns här förut som var jättetråkig. Men nej, den tillför. Det är lite för många låtar på skiva, för det är ju det som är CD-skivans tråkiga grej, att man helt plötsligt ska fylla skivor på låtar. Ja, det finns plats, vi fyller lite till. Nej, det skulle ha slutat redan på 9 låtar eller något sånt där. Ta bort den. Han hade ju 9 låtar på sin klassiska 78-skiva. Ja, och det räcker. Då blir det en klassiker. Hade det varit som så att vi bara hade LP-skivor 2006, då hade vi haft ett annat... Ja, just det, han blev nykter alkoholist 2006, 15 september. Ja, nej, men då hade vi aldrig fått höra en låt som, jag ska inte avslöja vilken ännu, men den låten är så unik, så fantastisk, så underbar. Men den hade aldrig kommit med, för jag är den enda som tycker om den. Ja, men det är ju ett bonusspår du pratar om nu. Ja, men hur kom det att det var ett bonusspår då? Ja, men den tillhör ju inte skivan. Jag har ju haft med den redan, Space Bear, en gång. Ja, det andra är bara ett bonusspår. Vi ska inte prata om bonusspår. Jo, absolut. Det här är viktigt. Säg nu vad du tycker om It's a Great Life innan vi går på den sista här nu. Jag tycker om grejen, just det. Nu vet jag vad vi pratar om. Vi pratade om föräldraskap och vara mogen, lyssna på sina föräldrar, vilket man inte gör när man är runt 20, för då tycker man att de är jättejobbiga. Och sen när man är 60 plus och så har man barnen. Nu är mina barn väldigt förnuftiga i sin ålder nu, men längre tillbaka så var man, pappa, det fattar ingenting. Den grejen. Och jag läste det mot min stackars jävla mamma. Det fattar ingenting. Jo, det gjorde de. Men att ha det här problemet att man inte liksom kan komma överens över zongränserna, det tycker jag är jobbigt. Och sen har vi det här med ålder. Att det blir för gammalt. Du kan aldrig bli för gammal. Det är mitt sätt att se på det hela. Jag sitter och tänker på hur gamla vi är. Vi är lite olika i åldrarna. Och om det här hade varit min ålder på 1930-talet, då hade jag varit en död gubbe som har gått med käpp och allt sånt där otäckt som... Nu är du jättedjup här, Bernt. Du gräver och gräver. Ja, jag kan komma längre ner. Inga problem. Vad är detta för något, Bernt? Men jag menar fortfarande att det här med ålder är fortfarande en siffra. Det handlar ju om hur du mår som människa. Mår du bra? Jag skulle nog säga att ålder är inte en siffra. Ålder märker du den dagen när du får komplikationer. Det är då du märker att du är gammal. Ja, fan, multisjuka. Ja, nej. Det är då kroppen säger blaha. Tills dess, så länge du är frisk och kry, då är det inga problem med åldern. Då är bara åldern en siffra. Men den dagen när det kommer det här första motståndet, det är då du börjar märka att du är inte lika vig. Du kan inte hoppa ner från sängen utan att ha skadat dig.
alltihopa, fast det är bara 20 centimeter och sånt här. Du kan inte resa dig för fort ur fåtöljen, för du blir yr i skallen och börjar fara in i bokhyllan med dina Ja, men det Bernt är CD-skivor. inne på är lite viktigt att Ja. man måste ju hålla, mentalt kan man hålla sig ganska ung i alla Det fall. kan du göra också, men Du måste försöka, sen kroppen tar Ja. ju slut till slut, men du får inte släppa efter mentalt, Men- du måste försöka hålla i det. om jag får säga färdigt där så ska jag säga så här. Det fysiska din kropp orkar, tyvärr så kommer det påverka dig mentalt. Det är där Ja, det kommer. Det är där, direkt när din kropp krackelerar, det är då ditt mentala psyke krackelerar samtidigt. Men För om man vet... tyvärr har jag sett det hos många. Både kunder som är äldre, vänner som blir äldre. Så länge kroppen är med så är det inga problem. Det är den dagen kroppen börjar falla, och det har jag sett på mina föräldrar. Den dagen det händer, då kommer den mentala biten in. Och då går det fort. För det kan jag säga att min pappa har varit ung i sinnet ända fram till när han var 82. Och det var ingen Bra. som förstod att han var 82, för han var med och festade. Sen att han fick återhämta sig en vecka, det är en annan sak. Men han var med. Ja. Idag är det omöjligt, för att idag är han... Kroppen är inte... Han har ju kroppen, det enda han har dålig syn egentligen, som gör att han mentalt har fallit väldigt Okej. mycket. Mm. Och det är det som jag menar, den dagen när du får de där problemen, det är då det här mentala, som du känner att jag är stark mentalt, det krackelerar jävligt fort. Det är det. Så att, Men- det har jag sagt till många, och det ska jag säga till podden här, att bara för att alla säger att det är bra att jobba jättelänge, du får en större pension. Mm. Vem säger att du är pigg och kry när du är 68? Mm. Usch, nu lämnar det där var tråkigt. Ja, nu går vi lämnar på det. sista låten kanske. Ja, uff. Det behövs. Ska vi ha lite instrumental fractured? Yeah. Ja, det är en trasig kvantum här nu. Så bara för det. Yes. Så då kör vi det. Sista låten på ordinarie skiva. Det var ju fint. Ja, men jag tycker Det det var var fint. fin. Det är liksom, det har vi varit inne på tidigare, att vi har ju ofta gillat när han avslutar sina skivor med en instrumental Ja. låt. Han kallar dem alltid Fractured någonting. Och den här Ja. heter Fractured Quantum. Fractured 4 då antar jag att det är. Ja. Och det börjar ju med ljudet av vågor som slår mot land. Det är ju, Lekplats. ja, det hörde barn. Och en det- gilf som stängde. Ja, jag vet Nej. inte. Nej, men just det här vatten och ljudet av vågor, det är så här typisk symbol för på nytt födelse, och barn är ju nyfödda, så att det är ju en jättefin intro här, för hela den här skivan handlar ju om att Ace är tillbaka, han är nykter och han är produktiv återigen efter ett 20 års uppehåll. Det är lång tid. Det är lång tid, oj. Och sen är det också en passning tillbaka till sin första soloskiva som han alltid har
själv också höjt i skyarna. Han är ju så nöjd med den första. Han använder samma typ av gitarr, en sån här 12-strängad akustisk gitarr. Så du känner igen soundet från hans första skiva. Så det är återigen ett bokslut, en återkoppling till hans början som solartist. Och sen så var det som du sa, det finns partier i den här låten som påminner om det Too Many Faces eller den här Angels-låten. Ja, lite Beloved kopplingar, Angels till, där. lite Svinga. kopplingar till tidigare på skivan. Så jag tycker den här passar in jättebra, och det är ju som att fara ut på en liten rymdfärd här med Ace Frehley, och det är alltid trevligt. Typiska Ace-referenser i låten tycker jag. Som han tycker om att använda vissa grejer, Ace. Sen kallar vissa han att han är lat. Det är väl en väldigt typisk kommentar. Men han har ju en speciell gitarrstil. Och jag skulle nog jämföra Ace då med en annan som gör instrumentala versioner som gör dem intressanta. För att på 80-talet var det en explosion utav låtar. Och så här artister som gjorde instrumentala album. Och det är inte alla som lyckas. Du har ju Hans Satriani, han lyckades att göra skivor som är speciella. Och så har du den här väldigt gudabegåvade gitarristen Steve Vai. Och nu kommer jag inte nämna Yngwie Malmsteen i det, för han är tekniskt fulländad och är bättre tekniskt än vad Steve Vai och sånt där. Men han är väldigt mycket mer mekanisk tycker jag. Det är lite mer klassisk musikskolning på Yngwie Malmsteen än vad det är på Steve Vai och Joe Satriani. Och där tycker jag Ace tillhör det facket utan att säga att han är en Steve Vai eller så. Men han har det här melodin som kan fastna i huvudet och vara vacker på ett sätt. Och man kan tycka låten är konstig, men det är ändå någonting vackert i det hela tycker jag. Och det har alla hans instrumentala låtar. Förutom den här Genghis Khan där. Om den hade varit kortare så hade jag kanske höjt den till skyarna med åsk och dunder och mongoliska fälten där och allt det här. Men inte sen Goodbye och nej, då förstörde det alltihop. Här är det vackert, fint och alltihop. Och den är 6 minuter lång till och med. Så det är en sån här man kan ha på sin begravning om man vill. Oj, vad är vi där nu igen? Bra där. Ja. Men det är som en fin avslutning, en svajar. Livet börjar och så kommer ett avslut. Ja. Det här är jätteintressant. Det finns nämligen de som planerar sina egna begravningar med låtar och hela köret. Ja just det, så... du hade det på Berntjournalen ja. Ja, det kommer jag ihåg. Och det som jag tycker är lite fascinerande är att alltså, du får ju inte liksom vara med på det här själv utan du kan planera det in i minsta detalj. Ja. Och då är frågan, ska du plocka skiten ur folk eller inte? Ska du liksom köra någon sån här 4 timmars konsert med Ace Frehley-låtar och sen tänka dig att nu jävlar, nu ska ni få här. Och inte kan ni gå härifrån förrän det är klart heller, för det är illa. Men det här är ju en sån där låt man skulle kunna ha. Ja, men alltså, om det dog, vilken Ace Frehley-låt skulle ni ha på er begravning? Jag skulle ta Fractured Mirror från första skivan. Ja, den funkar. Vilken av dem egentligen? Alltså det här har jag skrivit ner någonstans. Men jag har en annan önskan som jag sagt till Andreas. Den då så ska det vara fina låtar, mjuka låtar först och sen ska det avslutas där. När alla har ölat färdigt och sånt här och så ska man köra rock'n'roll all night party. För nu har han åkt ner till helvetet och då ska det festas där. För jag har en ståplats där nere för jag har varit så ond i alla mina försäljningar så att jag hamnar där nere. Så att det är inga problem. Ska du ha discoversionen då eller inte? Nej, inte den där nya versionen. Det vill jag inte ha. Jag ska ha den gamla hedliga med Peter Criss. Live eller från Dressed to Kill? Det spelar ingen roll. Det får barnen själv välja. Okay. Så att det skulle jag tycka var häftigt i sådana. Jo, men tänk så här. Det här är den sista grejen du får vara med och bestämma om. Vore inte det liksom lite gött och liksom att nu ni. Eller så är du bara jättesnäll och jättegod och jättefin. Och så är det eller vill man vara tuff så kan man göra Petter. Det går bra nu. Som en avslutning. Ja, men det måste ju vara lite humor på en begravning för helskotta. Ja, det går bra nu. Pengarna rullar in men han ligger i kistan här. Så att det måste vara lite... Livet är roligt och då ska man ha roligt ända in i det sista. För du måste ju
lämna kommer kvar du ha nu. någonting. Alltså och, det här måste jag skriva ner. Det här är och, så och- jävla och bra. det är ju som barnen frågar, för de hade ingen aning vad deras mamma gillade. Så jag fick ju säga vissa låtar. Och jag sa ju att, sen kom jag på deras mammas, det var ju det här Bette Midlers The Rose. Ja, det är fint. Mm. Ja. Och den var avslutning. Vad jobbigt det var. Den Och är sen- sorglig. Och sen var det den här, någon Sussis orkesterlåt var med också. För jag introducerade Sussis orkester till henne och hon fastnade ju jättemycket för de här Mm. gamla skivorna där. Och jag kommer ihåg den där, det var den här Man kan äga guld, någonting åt det hållet. Och det var så jobbigt på begravningen. Och sen dagen efter när jag skulle åka till, så råkade den där jäveln komma på Spotify. Ja. På Spotify där de lyssnade. Och det började rinna tårar. Och folk Mhm. tittade, vad är det med honom nu? Ja, det är sånt där. Så jag kunde inte lyssna på den på en månad. Sen testade jag, kan jag lyssna på den igen? Nu kan jag lyssna på den igen. Mm. Så att det är jobbigt med sådana där vissa låtar när de kommer. Sådär. Uff. Ja. Eftersom man får läckage av dem. Det är ju... Ja, för att Men du det är får väl ju det. minnen till den personen som den har kopplats ihop Mm. med. Då. Ja. Så att men Bernt, han gillade också den här låten då, Fractured Quantum. Självklart, jag har gett den... Men vi har alltid varit glada för hans instrumentala grejer. Ja. Den enda Nu ger- instrumentala vi inte var, det var Genghis Khan. Ja, nej, det var inte bra. Men, Ursäkta. det var Bent gillar den, men... Mm. Han såg den där Nynäshamnsspåret där han åker pendeltåget. Där. Men nu finns det ju 3 stycken deluxe-spår på den här skivan. Och det är den som det finns på Spotify. beror ju på Nej, 3 hur... stycken. Nej, det här måste jag få berätta en liten Aha. historia för herrskapet. Men jag har fan inte läst på. Jag är besviken på er. Ja, det är 3 stycken. Så här var det. Ace Frehley var väldigt förtjust i en varuhuskedja som han faktiskt under sin sista tid, när han fortfarande hade sin sista flickvän kvar. De gick in och handlade. Du menar Walmart då? Mm. Ja. Och då var det som så att den här plattan som vi snackar om, den här som jag har. Ja. Hur fan den ser ut Ja. nu för tiden. Ja. Han kommer aldrig bli sig själv. Ja. Där låg den här låten med som ett dolt spår. Ja. Det fanns ingen information om den här överhuvudtaget. Den låg som ett dolt spår. Och tänker då... Ja, men jag har den utgåvan, fan. För det stod ingenting, så fortsatte du att spela. Nu kommer jag ihåg när du säger det. Mm. Ja, då har jag den edition, Walmart edition. Ja. Sa du Okej. Voldemort? Walmart, Ja. inte Voldemort. Walmart. Nej. Walmart ja. Och den här låten är på något sätt, den samlar ihop allting som har med Ace Frehley att göra. Ja. Sen kom det 2017 en ny version på... Ja, det är deluxe-utgåvan. Ja. Och då finns det 3 låtar. Ja, 3 låtar. Ja. Jag Det nöjer är mig- originaldemot på Hard for B med Sebastian Bach. Det har han fått Ja, writing credit. då har han fått credit Ja, på. bra. För han ringde och sa, jag är inte Ja, glad Ace, nej. jag är inte glad Ace. Ja, men vi ordnade det till deluxe-utgåvan så att du får. Och det är den som finns på Spotify. Och sen är det Pain in the Neck, en långsammare version. Så att det blir en riktig Pain in the Neck då. Mm. Och En sen, fin är den här, röven. och sen är den här låten som Bernt älskar väldigt mycket, The Return of Space Bear. Ja, vad är det för skillnad Ska vi- på den och vanliga Ska vi lyssna Space? lite på Ja. Return of Space Bear? Gör det. Här? Ja, och mycket, kommer det. mycket och länge. Här kommer det. Look! It's a bird! It's a plane! It's a space bear! Samma riff. Låt den gå bara. Låt den gå bara. Och höj ljudet. Actually, I'm a former. I'm a Taurus. I'm a down-to-earth human being. Ja, så är det typ samma låt fast med lite kommentarer eller? Ja, Vad är det här för hopp? Jag har ju totalt trashat ja. den näst bästa låten. Det är Tom Snyder-exklusiva saker i den här. För att hylla honom. Den är dedikerad till Tom Snyder. Det finns så mycket goda saker i den här. Ja, men det är ju inte så viktigt, Bernt. Det är ju inte den Space Bearen du lyssnar på. Nej. Det är så...
Alltså vad Nej. fan, slakta en låt på det viset. Vad du blir Naughty. upprörd nu. Ja, Utan det är- ingenting. Naughty. Ja. Alltså det är den här låten Ja. som jag har lyssnat allra mest på. Ja, det Under- säger väl rätt så mycket om dig, Bernt, istället om låten. Det säger mer om dig än om låten. Ja, det Hör gör du, det. Marco? Jag vet vart ditt postnummer bor, ska du veta. Jag så vet vad min brevlåda på. Mm. Ja, det är bra det där. Så att det... Nej, men ska vi lägga den i någon typ av vart vi tycker att den hamnar bland alla? För nu har vi börjat lyssna på 15 soloskivor. Men ska vi ta bara först här att den var ju kritiska mottagandet. Ja. Att den togs emot lite så blandad påse på den tiden. Folk hade förväntat sig lite mer medan andra tyckte att det var bättre än förväntat. Men vad tycker vi? Är den sämre än någon annan? Om det nu är som så, alltså det är 20 år mellan plattorna. Hur gammal rockjournalist måste du vara för att ha varit med då? Jo, du måste vara någonstans minst 40, troligen mer. Och det betyder att om du sätter den här i knät på en nybliven rockjournalist med 22 år så har ju han inga referenser till Ace Frehley överhuvudtaget. Det här är mina fördomar. Ja. Ni får egna om ni vill. Och det gör ju att om du inte vet vad det här är och inte kan koppla ihop det här till hans tidigare karriär så kanske du tycker, ja men det var en fredagsskiva. Det här var en fredagsskiva. Det var ingenting mer att hurra för, tyckte du? Nej. Okej, ja, så kan det ju Men vara. har du fyllt 40, kanske 45, då har du en koppling till hans musikaliska karriär och då känner du bara, fy fan, han är tillbaks. The Ace is back. Ja, för det här la ju grunden egentligen för hans resterande album som kommer sen. Japp, så ett jävla Då la ju pärlband. så la den här grunden Mm. och han märkte att det fanns en efterfrågan. Ja, han var ju otroligt produktiv efter det här om man jämför med alla andra som är med i Kiss och antalet album han släppte, även om några var coversalbum. Ja. Men om jag skulle lägga den här någonstans bland alla vi har lyssnat på, sist av alla är One for All, sen har du Second Sighting, Asshole, Cat One, Audio Dog. De tycker jag, de är ganska dåliga, alla de skivorna. Sen blir det Snäppet bättre med Vinnie Vincent 1 och 2. Jaha. Men det var så svårt, ni kommer ihåg vad vi tyckte om gitarrsolorna och sången där. Men det Ja, finns de hade inte åldrats bra. De hade Nej, inte åldrats. Ett jävla shreddande. Och sen har du den här demoskivan med Eric Carr, Rockology. Ganska bra men ofärdig. Och sen har jag lagt Det finns ju ett skäl till varför den är ofärdig, för den är ju ofärdig. Jo, han var ju ganska ofärdig när den släpptes, Eric Carr också. Men han var ju ganska ofärdig och dö när han dog också, om vi ska vara sådana. Ja, 40 år. Men det kom ihåg att vi tyckte att det fanns ett bra grundmaterial på den, men det var inte riktigt utvecklat, så den når inte högre. Sen hade vi Peter Criss, Let Me Rock You, som vi tyckte var bitvis rätt bra. Sen har vi gjort en skiva som vi inte brukar ha med i ranking, men det var den här 10,000 volts. Det var egentligen så hela den här programserien Ja, den började med den. Ja. Den är rätt så högt och upp. den har jag lagt det på 6:e plats. Och jag tror faktiskt jag lägger den här Anomaly just över 10,000 volts. Jag tycker att den är bitvis rätt bra. Sen då de 4 översta är en bit upp, där är Out of Control, Live to Win, Freelise, Comet första där och Trouble Walking. Ja, jag skulle nog kunna lägga den här i jämsides med 10,000 volts. Mm. Att de är rätt så nära Ja, varandra. de är nära varandra. Ja. Att vissa låtar är jättebra Ja. och andra är lite mellanmjölk och vissa är så här blä. Så att Ni det- är fortfarande lite sådär fiffiluriga. Ja, nu använder jag det ordet igen. Ja. Därför att den överenskommelse vi har för den här podden är att vi betygsätter ingenting. Nej, men Vi han bara lägger dem i en hög. Ja, jag hörde CD det. hög, vilken man tar Ja. först och sånt här. Det är Så det. du CD-hög. Ja, nu måste han visa igen. Det här är en CD-hög. Ja. Men Och varför har han en CD-hög vid skrivbord? Det där är konstigt. det är bra att ha till något. Ja, Någon det är gång. bra. Som nu. Ja, När ni okej. pratar om CD-högar. Det är ju perfekt. Ja. I alla fall, vad jag försöker säga, det är det att nu säger jag till våra lyssnare och tittare också att vi betygsätter ingenting. Vi har inte betygsatt konserter, vi har inte betygsatt skivor, utan det handlar om vad är våran känsla. Ja. Och sen så är ni lite jävla luriga. Och ni är lika goda söpare båda två. Nämligen,
och ranka plattjävlarna. Fy er, Ja, men säger jag det är ju bara. Ja, men Daniel. jag ser det ju som, alltså, om jag är 15 år och har upptäckt Kiss och Ja. ser Let Me Know-podden, Mm. då vill jag ju få lite råd och Ja. liksom, Mm. jag jobbar som lärare länge, då vill man ju peka ut kanske, om du ska gå på någon skiva först så kan det ju Ja. vara skillnad på vilken skiva som är bäst, även om det finns bra saker på alla skivor. Så Mm. då Han tror jag ger en bara sån typ av, köpråd. ja, då kan man ju se en sån här typ av, jag menar, om alla lägger Anomaly topp 10 eller längst ner på botten, så kan man ju få sig fundera, ska jag börja med den här skivan eller ska jag ta en Ja. annan? Så det är ju bara rådgivning för er nya Kiss-fans. Det är ungefär där som ute. banken. Vad ska du ha pengarna? Ja. Var lägger Jag vi vill, ha, pengarna? jag vill ha dem där jag får bäst ränta. Ja. Och, Det är ju om, det här med album. Var lägger vi pengarna först? Men Det- om jag det- tänker på vad Bernt säger, så verkar det som att han gillar plattan ganska bra, alltså att den skulle Ja. hamna ganska högt upp i CD-högen, eller? jag har inte Det- sagt någonting. Om Säger vi säger ingenting. så här bara. Så Det här är hemligt. Om Daniels lista så vet vi att han skulle aldrig rekommendera Gene Simmons Asshole till någon. Nej, Nej, men den gillar ju Den är ni två ju- bättre. ja, lite bättre. Ja. Men vad säger Bernt nu? Vad skulle han placera den här? Du har ju den Ja. här att du tar med dig skivan till den här öde ön eller inte. Och tänk på Tänk- då att det här är mannen som älskar Winnie, och när han fick se en bild flamma förbi och när de pratade om hur modet på 80-talet, då fladdrade Winnie förbi med sin Vinnie Vincent Invasion-frilla. Då hör man Bernt. Åh! Så tänk på det nu när han ska välja plattan med Ace här nu. Jag skulle Han har nog kanske- svårt. Han har svårt, Daniel. Jag skulle nog... Du kan ju ha fler öar också. Att du kan ju simma till en annan ö som du kan ha skivor på. En orkar inte den. arkipelago, massor med öar. Ja. Nej, men jag skulle säga så här. De här två skulle jag nog sätta bredvid varandra. Aha. Vilka är det? Och för ni som lyssnar så är det, ja, vad är det för någonting? Det är en Sparks-skiva. Ja, vilken Sparks-skiva då? Ja, Det jag, har blir ingen svårt. jag har ingen aning om Sparks någonting. Det här är en dubbel-CD-utgåva utav Big Beat och Indiscreet. De kom 76, om jag inte helt missminner mig. Aha, okej. Och de är på samma nivå som den här skivan Ja. som jag håller upp. Men som om du gör en jämförelse där vi vanliga människor kan hänga med lite Det är ju ingen som lättare. vet vilka Sparks är. Nej, men Kan- det kan du- är kan du- det är lite det handlar om. Ja, Att han vill jag vara tycker- listig. Han vill vara listig här nu och komma För nu- undan nu tror- allt ansvar. Jaha, För nu nu tror- fattar jag. Det är ingen Ja. som vet hur han rankar det, för ingen Nej. vet vilka Sparks. Nej, han är lurig. Men jag kan ju konstatera att du tar inte mer än till din öde ö. Ja. Nej, Jaha, nej, men det var ju tråkigt att höra. Nej, för där hade du ju... Vilka skivor var det han hade på sin öde ö där egentligen? Jag vet inte, Frailes första tror jag hamnade där. Och Ja, den var nog där. det vet jag inte. Sen det var en till som hamnade där sen. Jag kommer inte ihåg vilken. Ja, det får vara. Men ska vi avsluta och säga att det här var början på Ace soundtrack till hans liv egentligen, på slutet? Så kan det vara. Ja. För det var ju så det nya började. Sen Ja. finns det ju ett pärlband Ja. med otroligt intressanta Sen skivor. finns det ju de som tycker att han har blivit svagare, men jag skulle nog säga att han går in i ett annat sätt att spela och försöker få bort det här kissiga. Och det kissiga som vi har hört Daniel här beskriva, att det kommer lite då och då. För att han har ju präglat Kiss med sitt sound också. Oavsett vad man tycker eller inte så var han med där och präglade det väldigt mycket Japp. i början. Och de spelar ju fortfarande en del av hans låtar. Ja, det går ju Nu inte att låta säger- bli för de är ju Nej. bra. Mm. Så är det. Nu, Så att, det här är, skulle jag säga, det är början på hans nya livs soundtrack. Det. Ett album där man kan sätta Ace. Det här började hans sista skede i livet. och det är ett tag sedan nu. Det är ett tag sedan. Så att han hade ju ett långt nyktert liv sen efteråt. Mhm. Absolut. Så att med olika fiancés, Ja. som det heter. Ja. För det stod nämligen på de här grejerna att hans fru, Ja, hon var med Ja. lite grann. hans fru var med på begravningen. Jaha. Och då frågar jag er, det är kära... första frun då. Japp.
Ja. Det De har här har aldrig vi... skilt sig. De har Nej. aldrig skilt sig. Nej. Och det här har jag pratat med er om många gånger Ja. förut. Och varenda gång som det här kommer upp så är det någon som säger, men det är väl inte möjligt? Jo, men Och det är det har vi klargjort och då får man lyssna på Bandjournalen eller sist när vi hade det på Ace runda bord. Nej, det hade vi faktiskt på den här livestreamen som var väldigt populär. Så det vart jag glad över att den var så populär, vår Ace-stream. Och, Ja, vad kul. och jag tänkte så här, vart det någonting utav det där om man lyssnar på det? Så vart det väldigt bra samtal. Vi svävade aldrig iväg på något tokigt egentligen. Sen tycker jag i och för sig, de här utsvävningarna kan ju fylla en funktion i sig Jo, också. men det var inga så här tokiga nej, utsvävningar. okej. Så att vi började plocka blåbär i skogen någonstans helt plötsligt. Det är väl inte det värsta? Och prata om blåbärsorter eller något sånt där. Så att det var Nej, ingenting sånt. Så att, det finns det som är värre. ja, Och du vad är det vet, då? och du vet vad det är. Vad är det ja, då? men vi svävade på bra grejer tycker jag. Så att det är ingen fara. Men det var ett bra samtal och sen var jag så glad att tekniken funkade. För det här Ja, du med fick ju att till det snyggt. att man fick in de här meddelandena som skrev. Ja. Och Ja, det blev jättebra. jag måste säga här att jag varit väldigt förvånad på den responsen vad folk skrev. Det var svårt att hänga med där i kommentarerna. Ja, det var Men, bra samtidigt så blir det en rolig debatt i diskussionen. Där. Sen Ja, tror jag för ju det- fler liveavsnitt vi kör, ju fler kommer haka på det här och Ja. våga skriva. För det Ja. kan finnas en liten sån här, ska jag verkligen skriva? Alltså en del sitter fortfarande och tänker så. Så Jag när det jag skrev aldrig förut i Kiss. Nej, det brukar ta ett tag innan Ja. folk kommer igång. Du måste se några avsnitt och när du känner... sen började jag skriva och så Ja. märkte jag att de reagerar på det här Ja, också. då blir det som är roligare. Ja. Du är som med på törn. Ja. Ja. Och då Fast var det det ju också så att man såg, jaha, nu tycker han så. Men det är lite roligt. det finns det bästa. Och det fick Marco upp jättesnabbt och så försvann det lika fort igen och så bad jag få tillbaka det för jag kände att det här var ju lite Aha. trevligt. Och det är när någon jämför mig med en gammal idol som jag hade när jag var liten som heter Beppe Wolgers. Då vet Alltså, jag inte. är du hybrisen nu? Nej, nu är det dags att stänga av. Nu har Bernt fått det. Du fick så mycket kärlek på Södra Teatern, Bernt, så nu får du plocka ner dig själv där nu. Kom ner på jorden. Vi har livestream, eller vi har gjort en livestream. Det här är efter livestreamen kommer jag på. Men tänk så bra vi hade det då och tänk så mycket beröm och all den här hybrisen som jag behöver varje vecka som folk så kärleksfullt ger mig och även er kära kollegor. Ja, det här är ju vad har vi väckt för någonting när vi har väckt det, Bernt? Fråga Alexander Vissa personer vill nog Johansson. stoppa tillbaks dig. Fråga Alexander Johansson, han vet. Ja, han svarade ärligt på intervjuer i Trollhättan. När du ångrar du att du plockar fram? Ja. Nej, sa han det? Ja, och jag tyckte det var så skönt. Och så garvade han brett där. Och jag tyckte det var så fint sagt utav honom. Där. Så att, nu tackar vi det här och så får vi se om det blir Bruce nästa album eller om det blir en Ace till när vi ändå är Ja, inne vi på får se. Ace. Vi får se, för Brucean som vi hade på G där, den var svårflörtad för Bernt. Ja, Jag har hört annars att Peter Criss har en ganska intressant skiva på gång. den är vi ju ta när Ja, den kommer. den kommer ju komma. Den måste vet vi ta inte när direkt. den- Jo, Ja, det det ska vi stod- ta direkt. Det stod releasedatum på den där videon så det går att kolla. Men Var det det, var ett tag det var kvar. slutet av november, va? Ja, det var... December. Det är ju snart. Ja, december kan det vara. Ja, men det är ju Jag kommer- snart ju. Det Ja. var ju jättefort. Vi får ju ta den direkt på där helst. Ja, men det ska Alltså, vi göra. Så tack för alla som lyssnade och hoppas ni tycker det här är roligt. För det är roliga Nej. samtal och jag har saknat det lite faktiskt. Ja, det var lite det är roligt. kul, Det det var är lite kul. roligt. Men skivan. Men Marco, Och du det är kan alltid ringa lika upp. jobbigt att lyssna på de här jävla skivorna man ska plugga in. Då. Det är det lite tveeggat svärd. Det är roligt och spännande och lite jobbigt. Men Marco, det har kommit en ny modern sak som du skulle kunna testa. Du vet, i våra mobiltelefoner så kan man koppla ihop flera samtal. Så när du tycker att det är lite tråkigt, då ringer du oss och så kopplar du ihop oss till ett trepartssamtal. Så kan vi prata om det du vill. Nej, det behövs inte. Bernt. Jag får mitt behov här. Så nu stänger vi lådan och tackar för Bernt för de visdomsorden. Koppla ihop er på alla sätt och vis. Ja, Så, kommunikation. ha det så är bra. fint. Hej då! That wasn't my real laugh. That was just a compilation.